Ja, Billy, nu har du suttit och lyssnat på vad åklagaren och målsägande beträdet och din försvarare har sagt i några dagar. Berätta själv om den här dagen, kvällen, natten. Är det lugnt med början då från fredagen eller är det bara aktuellt att jag... Du kan börja där du tycker att det har betydelse för, ja, för det du ska berätta. Jag tycker hela helgen har betydelse, så då berättar jag det. Mm. Men om vi ska börja då, i alla fall med fredag kväll, så var jag i alla fall ute med några kompisar. Åkte bil och så drack jag alkohol helt enkelt. Och i och med det så fick jag kontakt med Tova på fredagen. Och vi sa att vi skulle träffas helt enkelt på senare på kvällen. När hon kom hem, hon var också ute på, på någonting. Hon var också ute och festa eller någonting på fredagen i alla fall. För sig själv då, med sina kompisar. Så när hon kom hem då skulle hon höra av sig. Och då senare på kvällen då följde jag med Kristoffer Berglund hem till han, för han bor också i Njutånger. Så hängde jag på honom helt enkelt bara för att kunna gå därifrån till Tova då, för det är kanske, jag vet inte, 2-3 kilometer på sin höjd. När hon gjorde klartecken då, att jag kunde bege mig ditåt. Så att jag var väl hos Kristoffer ett tag på kvällen som jag minns det, och sen så skrev Tova efter en timme, två kanske, att jag kunde börja gå ditåt. Så då började jag knalla. Klockan kanske var, alltså, jag har dålig koll på tiden, men det var säkert runt midnatt i alla fall, kan jag tänka mig. Och så kom jag till Tova och vi, ja, hade det väl trevligt, myst och hade sex och kollade på tv och sånt där som vi brukar göra helt enkelt. Jag vet inte hur länge vi var vaken, det är svårt att uppskatta, men ett par timmar åtminstone. Sen så då sov jag även kvar hemma hos hon, och dagen efter när vi vaknade, då vaknade jag av att det knackade på hennes dörr. Hon hade låst dörren ut till sig också. Det var hennes mamma Annika då, som knackade på. Hon tyckte Tova skulle kliva upp, och då fick vi panik, som jag inte fick vara där egentligen för dem. Så att då gömde jag mig under sängen, kommer jag ihåg. Och hennes morsa kom in på rummet och de pratade, jag vet inte, om lite vad som helst. Hennes mamma tyckte att de skulle komma in i huset och käka frukost eller lunch eller vad det var. Sen då när hon hade gått så försökte jag hitta tillfälle att smita därifrån utan att bli sedd, så att säga. Och det, som jag minns i alla fall, lyckades jag med då. Så gick jag upp i skogen bakvägen upp på Eliusspåret som går alldeles bakom. Så gick jag Eliusspåret in till centrala Njutånger. Och ringde Kristoffer på vägen. Så hade jag även lite färdigblandad grogg kvar i en flaska sedan dagen innan. Så den drack jag upp på Eliusspåret på vägen till Kristoffer. Så jag var ju fortfarande inte så nykter där. Men så i alla fall då ringde jag Kristoffer på vägen dit och frågade om jag kunde komma och sånt där. Och han hade precis vaknat och så vidare. Men jag fick komma dit i alla fall, han släppte in mig. Så då satt vi hos han ett tag, och så som på bilden ni såg, nu har jag inga sidor att relatera till tyvärr, för jag har inte skrivit upp dem, men den här bilden är, som sagt, hade en tofs i näsan, jag vaxade näsan helt enkelt, gjorde jag hos han på lördag morgon. Det var någon bild vi tittade på tidigare i alla fall. Ja, vi satt där och kvicknade till helt enkelt. Sen så, av vad jag kommer ihåg, så kom Jimmy Wik dit, en gemensam kompis till mig och Kristoffer. Han ringde väl också komma förbi, så att, ja, han kom förbi i alla fall. Och han föreslog att vi skulle åka och äta på Max. Så blev det i alla fall. Så att vi åkte till Max, jag, Jimmy Wik och Kristoffer Berglund, för att käka. Sen så skjutsade Kristoffer hem mig till Fränö då, till gården alltså. Där Jimmy Eriksson befann sig redan då. Och Kristoffer stannade kvar, men jag tror Jimmy Wik åkte därifrån, tror jag. Så vi började i alla fall då med att jag gick på toa i alla fall, det kommer jag ihåg. Och då medan jag gick på toa, då erbjöd sig Jimmy och Kristoffer och frågade om de skulle lyfta in båten i garaget. Som har legat uppe på land ganska länge. Den låg liksom direkt utanför garageporten, så att säga. Ni såg den när vi var där, den här porten man kan dra upp, som det stod körsakta på. Alldeles utanför den låg båten alltså. Så på fredag förmiddag direkt när vi kom dit, då erbjöds de att lyfta in båten. Jag skulle gå på toa. Och jag kunde ändå inte hjälpa till, för jag hade alldeles för ont i ryggen för det. Så att, ja, men absolut, det kan jag göra, sa jag. Så de lyfte in båten, jag gick på toa. Det tog kanske en kvart eller någonting. När jag kom ut i alla fall, då låg i alla fall båten i garaget. Vi började slipa på den och ja, vi började förbereda den helt enkelt och sånt där.
Tidigare hade den legat ute på tork, liksom så att den fick torka i solen, eller vad man ska säga, och lite sånt där innan man ska plastlaga den. Sen så efter ett tag så kom vi på att vi ska fixa min bil, för jag har ingen körkort men jag har ju ett antal bilar som du säkert såg där. Men i alla fall så kom vi på att vi skulle fixa min bil inför att det var cruising på den här aktuella kvällen på lördag kväll. Så då fick vi den idén, ja men vi fixar min bil då, tänkte vi liksom. Och åker med den på cruisingen. Ja men visst, vi gör väl det. Vi skulle bara byta bränslepump, för det var det enda som var felet som vi kom på då. Så vi började i alla fall med att hålla på att fixa på bilen ända till sent på eftermiddagen, tills jag kommer på att bilen, vi hinner inte få klart bilen hur som helst, för vattenpumpen var även trasig, det var någonting jag hade glömt bort, så att vi fick avbryta hur som helst. Och i och med det så flyttade jag över min baslåda, kommer jag ihåg, från min bil in till Anton Wallins bil, för att han, för att min bas, jag hade bättre baslåda helt enkelt, och då tänkte vi åka i hans bil istället, så att vi fick bra ljud då på kvällen. Och i alla fall när vi håller på med baslådorna och det där med bilarna, då får jag även samtal från Fredrik som vill komma förbi, och han låter lite nedstämd och sånt där. Han bråkar med sina föräldrar angående något lån. Vad heter Fredrik? Fredrik Hedman. Mm. Han har bråkat med sina föräldrar angående något lån de ville försöka få honom att ta, helt enkelt. Så att det vart ett jäkla liv, och han vägrade helt enkelt, och då sa de att han fick flytta och så vidare, så att då frågade han om jag ställde upp husvagnen hos mig ett tag, och jag är inte omöjlig så. Så då sa jag, ja men visst, kom hit med husvagnen så löser vi det helt enkelt. Så sen vet jag inte riktigt hur lång tid det tog, men han kom ganska snart i alla fall. Han hade redan kopplat på vagnen och gjort sig klar när han ringde, som jag förstod han. För det var liksom bestämt att han skulle dra därifrån den kvällen. Sen så åkte han till mig med husvagnen, och då var det också de andra där, alltså Jimmy Eriksson och Anton Wallin, och Jimmy Eriksson bodde med mig på den aktuella gården, som sagt. Men i alla fall så då var alla vi där när han kom dit, och då bad jag de andra och sa så här, men ni kan väl lämna ett tag så får jag snacka själv med Hedman och hjälpa honom att koppla en husvagn och sånt där. Jag menar att jag skulle fråga på hur han mådde liksom, med tanke på att det hade blivit ett sånt rabalder med föräldrarna och så vidare. Så att de andra, de var, men absolut, vi gör det. Så de lämnade ett tag i alla fall. Jag vet inte vad de gjorde, om de åkte på någon affär eller någonting. Men de åkte i alla fall därifrån då. Och då i samma veva så när vi var kvar själv efter att jag hade pratat klart, då frågade jag även han om han kunde tänka sig att skjutsa mig och hämta Tova i Forsa på Ica då. För hon skulle bara avsläppt där då av sin mamma Annika. Och det var väl inga problem, så det kunde han göra. Så att, ja, jag vet inte hur lång tid det tog, för han ställde upp hans husvagn och kopplade in elen och sätta den i stödbenen och så vidare i alla fall innan vi åkte och hämtade hon i alla fall, och innan hon var klar. Så att då åkte vi i alla fall och ställde oss på en parkering lite bortanför Ica, så man kunde se från parkeringen till Ica, så vi stod bortanför med bilen avslagen, så att vi kunde se någon vart avsläppt, så att de slapp stå där och vänta helt enkelt. För det hade hon gjort så tydligt med att hon ville inte stå ut och vänta på oss, så att då fick vi stå där och vänta på hon i så fall, på Tova alltså. Så när hennes mamma hade lämnat, då körde vi fram bilen helt enkelt, och så hängde hon med till Fränö för att hon skulle dricka lite måste helt enkelt. Eller ja, typ förfesta med mig helt enkelt då. Och sånt. Så att när vi kom, då åkte vi tillbaka till Fränö i alla fall. Och vi tog någon grogg, då var vi både jag, Fredrik och Tova. Så vi tog någon grogg vi tillsammans först, och ja, vi satt väl mest och pillade med telefonen i princip. Vi sa inte så mycket, lite kallprat möjligtvis. Ingenting jag har lagt på minnet speciellt i alla fall. Sen i alla fall så då frågade jag Fredrik om han ville följa med de andra på cruisingen istället för mig. För det fanns ingen till plats egentligen. Egentligen var det fullt i och med att jag skulle med. Så då frågade jag Fredrik om han ville ta min plats och åka med. För att Fredrik hade inte ens vi pratat med egentligen. Det var inte planerat att han skulle komma till mig, utan det bara vart som det blev i och med att han var utskickad. Så då frågade han om han ville följa med istället. Och då sa han, ja men visst, det kan jag väl göra liksom. Och då sa han, ja men härligt. Så då var det bestämt helt enkelt att han följde med, och jag skulle vara där med Tova då, i alla fall till en början. Så att då kom resten av gänget hem till gården för att plocka upp Fredrik då. Fredrik gick ut till sin husvagn och började göra sig ordning, och vi stängde oss, läckte i köket helt enkelt. Vi blandade någon grogg och så gick vi upp till mitt rum, för vi hade väl tänkt att börja med att ha samlag då helt enkelt. Och sen
efter vi hade haft det den här lördagen då, crime.se. Gick vi in till min dator och satt vid datorn lite och lyssnade lite på musik och sånt där. Och jag har svårt att uppskatta hur länge vi satt där. Men i alla fall när groggen hade tagit slut, då gick vi återigen till köket för att blanda en till grogg. Och då fastnade vi vid köksbordet där sen igen. Så vi satt kvar i köket och drack resten utav kvällen så länge hon var kvar. Vi satt där och lyssnade på musik helt enkelt i köket. Pratade lite grann och hade det trevligt helt enkelt. Och då var det inte på talen om hur de skulle komma därifrån. Det var liksom inte, det hade jag inte fått reda på än. Sen som jag nämnde tidigare så var det lite plötsligt så där att nu ska jag dra av helt enkelt. Och så jag bara, ja okej, vem åker med liksom? Antingen så visste hon inte eller så ville hon inte riktigt förklara. Hon hade lite, det var som att hon inte riktigt ville säga vem hon skulle åka med helt enkelt. Men som jag förstod det så var det en kille i alla fall som skulle skjutsa hon direkt från mig till festen i Näsviken. Och jag satt ju då i alla fall vid köksbordet som vi snackade om när vi var hem på visningen där. Att jag satt i alla fall vid köksbordet och tittade när hon gick ut i vägen. Jag frågade även om jag skulle följa hon ut i vägen. Men nej då, det var okej. Jag visste att hon var vinglig och full så det var speciellt därför jag frågade liksom. Så hon vinglade ju på men hon ramlade inte eller så. Hon kom ju absolut ut i vägen liksom. Så att jag tittade, det tog inte så jättelänge, jag vet inte, 5 minuter kanske de stod där. Så kom det i alla fall en bil från höger, från Iggesund eller vad man ska säga då. Som stannar, jag ser att hon hoppar in i bilen på sidan närmast, alltså mot huset eller vad man ska säga. Hon satte sig alltså i baksätet, inte på passagerarsidan för då skulle hon ha gått runt bilen i så fall. Så det la jag märke till i alla fall. Och hon åkte iväg med bilen och jag tänkte inte så mycket mer på det helt enkelt. Jag var ganska dåligt skick redan då för jag hade ju även ätit såna här, vad heter det för någonting, Sanor-tabletter under kvällen. Det glömde jag lägga till. Jag hade varit och köpt det tidigare på lördagen i alla fall. Vi var även och hämtade 2 spritflaskor hemma hos min farbror på den aktuella lördagskvällen. För att han var skyldig mig pengar och då fick jag lite sprit istället för som återbetalning. Så vi hämtade de där spritflaskorna. Var även och köpte såna här tabletter, 10 stycken av min kompis, eller av min lillebrorsas kompis. Sålde såna här tabletter. Köpte vi 10 stycken. Eller jag köpte 10 stycken. Och i alla fall dagen efter så var ju de där slut i alla fall. Så hur som helst så har vi ätit upp dem i alla fall. Sen på den aktuella lördagskvällen då, efter Tova har lämnat dem. Så har jag slocknat eller någonting vid köksbordet i alla fall. Jag har slumrat till eller vad man ska säga. Jag var lite för full. Det gungade lite om man säger. Så det var lite väl. Jag mådde inte så jättebra helt enkelt. Jag hade druckit lite för mycket. Så jag somnade till vid köksbordet i alla fall. Och vaknade då sen av att den här Ludde som jag har pratat om kommer in. Eller att köksdörren öppnas helt enkelt. Till huset. För jag var aldrig och låste eller något sånt efter Tova hade dragit heller. Utan jag satt kvar vid köksbordet. Så att då öppnas i alla fall dörren, Ludde kommer in och vi hälsar på varandra och sånt där. Och han börjar ju med att han har med sig egen sprit, så han börjar med att han häller upp en grogg och då ska även jag ha en grogg. Men jag säger tanklart och tydligt att jag vill inte ha en till liksom. Jag känner att jag är ingen pigg liksom. Och det var väl mycket för att jag hade druckit för mycket och säkert för att jag hade käkat såna tabletter också. Så att jag mådde skitdåligt helt enkelt. I alla fall så lyckas han få mig att ta en till groggen då. Så han hällde upp en till grogg då. Vi fortsatte bara, det var mest kallprat. Vi snackade ingenting viktigt vad jag kommer ihåg. Det var mest kallprat så här om vad som händer och sånt där liksom. Så i alla fall jag drack upp den där groggen. Och jag vet inte hur, det kan inte ha gått någon länge. Men i alla fall efter jag hade druckit upp den där groggen så då var jag tvungen att gå och spy i alla fall. Så att då gick jag på toan, spydde. Jag vet inte hur långt det tog. Men jag gick på toan och spydde i alla fall. Så gick jag tillbaka till köket och han... Och drack då inget mer. För jag kände att nu fick det vara nog liksom. Med dricka. För jag mådde så jäkla piss redan. Sen efter det jag minns i alla fall inte när Ludde lämnar. Utan grejen är att nästa gång som jag har minnesbild. Det är att jag vaknar på toagolvet. Jag ligger alltså bredvid toastolen. Inne på min toalett. Och jag vaknar av att jag känner att jag mår illa. Jag vaknar och så spyr jag nästan direkt i toan då alltså.
Så att antagligen hade jag väl lagt mig där för att jag mådde illa helt enkelt och somnat. Så jag vaknade i alla fall av att jag mådde skitdåligt och spydde. Sen så la jag mig och slumrade till igen på toagolvet. Jag mådde väl fortfarande illa helt enkelt. Det var inte så att jag klev upp helt enkelt. Och då när jag låg där på toagolvet och när jag spydde, då har jag ett minne av att jag hörde, det lät som att det var folk ute på gården helt enkelt. Jag har ingen aning om som helst vad klockan var vid det här laget heller, för det var inte så att jag tittade liksom. Det är ingenting jag kommer ihåg i alla fall. Men ja, jag hörde i alla fall folk utanför kåken eller något sånt där. Det var väl, jag tänkte inte så mycket, eller jag mådde så jäkla dåligt i alla fall. Jag kommer knappt ihåg, men jag mådde riktigt dåligt, så att jag vaknade, spydde och sen så la jag mig åter på golvet och blundade helt enkelt. Sen efter det i alla fall, min nästa minnesbild, där när jag, då vaknade jag igen på toagolvet och då känner jag mig lite piggare i alla fall. Och då vet jag att jag reser mig upp, det är fortfarande kolsvart ute. Det var ingen kvar i huset, det var lugnt liksom. Så då kommer jag ihåg att då låste jag. Så gick jag upp och satt mig vid datorn. Jag tycker det är skitläskigt att vara där själv, måste jag bara säga. Jag har aldrig sovit där någon natt själv förut. Jimmy har alltid sovit där. Och när inte han har sovit där, då har jag inte sovit där heller. För jag hatar att vara där när det är kolsvart alltså. Skitläbbigt där ute. Så att då, i alla fall, då går jag upp och sätter mig vid datorn och börjar lyssna på musik. Och ja, spelar på rejält, tänkt, för jag vill inte höra om det låter något knepiga ljud och sånt där. För jag är lite orolig och sådär. I alla fall så börjar jag känna mig trött och börjar må lite illa igen, så då går jag i alla fall och lägger mig i min säng och somnar då helt enkelt. Och sen vaknar jag runt 8 uppskattningsvis i alla fall. Någon gång runt 8 i alla fall. Och på morgonen då börjar jag med att då är jag fortfarande själv där. Och då kände jag, som sagt, tyckte inte om att vara själv där. Så när jag väl vaknade i alla fall, då kände jag liksom att jag ringde runt lite. Det var ingen som svarade, jag fick inte någon svar. Jag kände bara då kan jag lika gärna cykla hem till Iggesund. Och vi hade alldeles nyss också den här aktuella cykeln. Hade vi alldeles nyss gjort i ordning. För tidigare så cykeln har haft hela tiden. Det är bara det att det var hjulen har stått opumpad och kedjan osmörjd i princip liksom. Jag har även gått några gånger till Iggesund vid tidigare tillfällen när jag inte haft cykel. Men det var så att Jimmy Eriksson tog dit sin cykel och med det så fixade jag upp den där cykeln så att vi skulle kunna cykla tillsammans. Så den var alldeles nyligen i ordning gjord, så att det var premiärturen helt enkelt den morgonen till Iggesund. Så att jag innan jag skulle dra då letade jag rätt mina grejer, nycklar och plånbok och sånt där. Och jag vet också att jag funderade där på morgonen. Jag gick runt i huset och tittade lite grann, kollade om det var någonting som saknades och sånt där. För jag tyckte jag kommer ihåg att jag hade hört någonting när jag låg på toa på natten. Det lät som att det var fler folk där, så jag vet inte, jag har varit lite orolig. Så jag gick runt och kollade i huset, såg ingenting som saknades precis. Men när jag tittade i min plånbok sen, då låg det inga pengar kvar där. Och det har legat 2000 kronor kontant där. Och någon sådana fanns det inte kvar. Så att då vart jag jäkligt less helt enkelt. Jäkligt less med tanke på att jag har ingen inkomst och sånt där alls. Inte ens på Försäkringskassan längre. Så att 2000 är ganska mycket pengar i min värld så att säga. Så jag vart i alla fall skitless för det. Och jag visste inte om jag själv hade gjort av med dem eller någonting. Men borta var de i alla fall. Så jag vart skitless för det. I alla fall så hoppade jag på hojen och sen cyklade till Iggesund. Svårt att uppskatta hur lång tid det tog, men vad jag vet så stannade jag inte och pausade någonting till jag cyklade i ett liksom till Iggesund. Hem dit, farsan och låtsasmorsan var vaken, så jag sa till dem, började ta ett bad. Jag bara, inga problem, det var ingen knepet med det här liksom. Så jag tog ett bad i alla fall, och så hade jag fortfarande som sagt ont i ryggen, så att då föredrog jag hellre att bada. Då kan det vara skönt, och så man slipper hålla på och krångla med och duscha. Så i alla fall så badade jag då på morgon, och jag hade ju som sagt inte så bråttom heller då, för det var så tidigt. Så att jag tog i alla fall ett bad. Och mitt i badet, eller vad man nu ska säga, då så hör jag att knacka på ytterdörren, och så går min låtsasmorsa upp när då. Sen kommer hon och knackar på toadörren och säger att ja, men Tovas föräldrar här vi pratar med, och säger jaha, nu på en gång. Hon bara ja, absolut, så jag får ge mig min morgonrock, sa jag till hon. Så gick hon hem till min morgonrock och stoppade in den genom dörren till mig, och så tog jag på mig den och gick ut och bemötte dem då. Ja, av det här samtalet, jag kommer ihåg att jag pratade med dem direkt vad vi sa, kommer jag inte ihåg, men de har ju beskrivit själv lite grann vad vi pratade om, men jag kommer inte ihåg vad som sades liksom ordagrant. Det var mest att de berättade att de inte fick tag i Tova, det är väl det jag kommer ihåg i princip liksom. Jag kommer ihåg att jag fick en liten oroskänsla i alla fall på något vis, men det var liksom inte så att
jag tänkte väl ändå antagligen att hon sov väl fortfarande. Klockan är liksom, ja, jag var förvånad av att jag inte sov själv i det där laget liksom, så att hur som helst så kommer jag inte ihåg så mycket vad vi sa, utan efter det här samtalet då går jag in och badar igen helt enkelt. Eller och badar klart. Och sen och det jag kommer ihåg efter det är att jag lånar ett par fillingar av farsan, kommer jag ihåg. Det kommer jag ihåg att jag gjorde, för jag hade inga rena själv tydligen, utan det hade jag glömt. Så då frågade jag, fick låna ett par fillingar av andra, det var inga problem. Så att i alla fall, det kommer jag ihåg. Och efter det så ringde, eller Jimmy hade ringt, eller om han ringde, jag kommer inte ihåg. Han ringde, på något sätt fick jag kontakt med han, i alla fall via telefon. Jimmy Eriksson alltså. Och han sa då att de hade skjuts, och de så sa att de skulle hämta mig. För han visste redan att jag var på Villagatan i Iggesund. Så att då sa de, vi kan hämta dig, vi åker med Johan Pettersson. Nej, så heter han. Han ska skjutsa oss från Njutånger. För Kristoffer Berglund hade även sin bil kvar hos mig i Fränö, så han ville också kunna hämta den. Så att det är i alla fall Jimmy Eriksson, Fredrik Hedman och Johan Pettersson och Kristoffer Berglund som sitter i bilen. Så att det blir full bil när jag hoppar in i, helt enkelt. Så de åker och hämtar mig. Sen på direkt när jag satt med bilen och ska åka därifrån, då ringer Kalle, min låtsaslillebrorsa, och frågar om jag kan köpa cigaretter åt han. Kommer jag ihåg. Och vi åker upp till Prime. Jag tror Jimmy Eriksson går in och köper åt mig. Jag tror jag ger han pengar, bara så går han in och handlar. Sen i alla fall åker vi ner med det cigpacket, lägger det i brevlådan utanför Villagatan då, där min pappa och låtsas mamma och låtsas lillebrorsa bor. Sen efter det så skjutsar Johan Pettersson oss ut till Fränö igen då. Och väl ute i Fränö så har min farsa redan åkt dit. Han åkte lite tidigare innan. Ja, medan jag badade helt enkelt så åkte han dit. Och då det första jag möts så är att han säger att vi har haft inbrott liksom. Jag tänkte bara, fan, jaha. Så började vi gå runt och kolla och det var någon glasruta som var trasigt. Ja, som sagt, det var ju brytet överallt och sånt där. Det har ju Annika och Roger berättat själva. Men de berättade inte det för mig när de träffade mig där på morgonen, det kommer jag ihåg. Utan det var jag som ringde dem då när jag kom till gården. För att jag... Det var de första jag tänkte på helt enkelt. Så jag ringde dem och frågade om de hade varit där och brytt sig in. Och då sa de, ja det är vi som har varit och brytt oss in. Och det var då jag, ja, efter det samtalet, det var då jag skickade sms till Roger då, angående de här pengarna för låskolven som min pappa ville ha. För att själva kolven hade gått sönder, så att pappa var tvungen att bryta upp dörren själv för att komma in i huset till att börja med. För att det gick tydligen inte att låsa upp med nyckeln längre i ytterdörren. Ja, i alla fall då efter ett tag så, ja, efter att jag tittat runt på huset och lite sånt där, efter jag pratat med Roger och sånt där, då började vi prata liksom, ja, vad ska vi göra idag i princip? Jag, Jimmy och polarna liksom, vad ska vi göra idag? Johan Pettersson hade lämnat, ska jag säga förresten, han skjutsade bara dit och sen lämnade han i princip. Så snackade vi om vad vi skulle göra idag och då sa vi att, ja men vi kan ju laga båten idag då, för att grejen var att vi tänkte ju göra klart bilen på den här aktuella söndagen, men då hade vi redan tagit in båten i fredags och man ville gärna hålla på billyften när man har en billyft liksom. Så då tänkte vi, klart båten först så den är klar, så kan vi ta in bilen sen, för att vi redan skruvar isär halva bilen och båten ligger redan nerslipad inne i garaget. Så då frågade min låtsasmorsa om vi kunde låna hennes Volvo 240, den här silvriga som vi såg utanför OK på övervakningsfilmerna där. För att skulle in och köpa ett sånt här plastkit helt enkelt, men då passade vi på att käka på en gång på Frasses, så åkte in till stan, käkade på Frasses, började vi med, tror jag. Sen tror jag vi kollade på Ö och B först, men där fanns det inget sånt här plastkit. Så då åkte vi vidare till OK i stan och där hade de ett sånt här plastkit då. Så jag frågade lite personalen vilket man skulle ha och så vidare, och de sa att det här blir bra liksom. Så jag slog till på det i alla fall. Och efter det så åker vi tillbaks till Fränö då. Och började på att fixa på båten och höll även lite på med båtmotorerna lite, tror jag. För jag hade plockat fram min båtmotor några dagar innan. Jag vet inte, det var kanske någon gång under veckan innan så hade jag plockat fram min båtmotor som vi haft sedan tidigare. Och skulle serva den, tänkte jag. I alla fall, när vi håller på att fixa med båten, då ringer min pappas kompis till min farsa då. Roger Pettersson heter han. Pappas kusin.
och frågar om jag vill tjäna lite pengar för att byta en topplager på hans fjäderben på hans bil. Och då sa jag, ja, men absolut, det är väl inga problem. Liksom. Det, ja, som sagt, jag har ju lite snålt om pengar, som jag får tjäna lite pengar på att göra en sån där sak, så absolut tar jag på mig det. Liksom. Så att vi tänkte väl, ja, båten kan vänta, så då åkte vi i alla fall med pappa hem till Roger då, som bor i Långsbo. Jag vet, en halv mil från min gård kanske. Och när vi väl är där då, så ja, då började jag på meka med bilen i alla fall. Även Jimmy Eriksson och Anton Wallin följer med. Kristoffer Berglund kan ha följt med, jag tror inte han följde med. Jag tror han tog sin egen bil och åkte hem, men åtminstone Jimmy Eriksson och Anton Wallin var med i alla fall. Så jag bytte dem där, vi satt där, det var fint väder också, så vi satt väl där och drack lite kaffe i alla fall. Efter att laga, vi var uppskattningsvis 1,5-2 timmar tog det väl sammanlagt att vi var där helt enkelt. Sen så, ja, efter vi var klara där då, helt enkelt, hade druckit klart kaffe och sånt där, då åkte vi tillbaks till Fränö och fortsatte med båten. Och då när vi höll på med, eller då började vi med att lägga på det här medlet som hade varit köpt eller vad det heter, till båten och sånt där. Och jag gick även ner till sjön då, för jag skulle leta reda på de här årklykorna till båten. För båten har ju legat upp och ner över vintern. Så jag tänkte att årklykorna ligger väl där på backen eller någonting. Så jag gick i alla fall ner till sjön där. Letade efter årklykorna, hittade dem inte. Men i alla fall på vägen tillbaks på min bil. Den här som jag visade er när vi var där. I den här fickan efter skogsvägen på väg upp mot vattnet, så stod det en bil tidigare, men den stod inte där när vi var där, för den är såld vid det här laget. Men en svart Volvo 740 stod det där. En EK regnummer. Jag har ingen sida att bifoga till nu, men i alla fall, vi kan titta på en bild sen. I alla fall på skuffen på den bilen så låg det en rulle silvertejp helt enkelt. Och den tog jag med mig då in i huset i alla fall. Jag har inget minne av vart jag la den in i huset, men jag la i alla fall in den i huset som sagt. När jag på vägen tillbaks till kåken. Och jag tänkte väl inget mer på det som sagt. Det brukar ligga verktyg ute lite hela tiden tycker jag. För så noga är vi inte. Efter det har vi fortsatt med båten helt enkelt. Det var bara jag som gick ner till sjön då. För de andra fortsatte att slipa på båten med sök och leta årklykorna. Så att ja, vi fortsatte med båten ett tag. Och sen kom efter ett tag då kom polisen dit. Och skulle prata lite då med mig helt enkelt då. Och sånt där. Så det kom de två manliga poliser var det. De tog mig och de ville gå åt sidan lite så vi kunde prata. Ja, men absolut. Så vi gick till husknuten. Och de kommer faktiskt inte ihåg vad de frågade riktigt. Men det var mest vad jag gjorde igår. Eller den här aktuella lördagen och sånt där. Och det var, jag kommer inte ihåg något specifikt i alla fall. Och de frågade mest vad jag hade gjort och så vidare. Sen så fortsatte vi, sen åkte de därifrån då helt enkelt. Och vi fortsatte med båten in mot kvällen. Och jag hade även kontakt med Annika och den här Tovas kompis Emma Andersson under den här dagen. Lite titt som tätt helt enkelt. Både via telefon och sms höll jag lite kontakt med dem. Så vitt jag kommer ihåg. Så fortsatte vi alla med båten efter polisen hade kommit dit. Och som sagt, jag var fortfarande väldigt, skulle jag väl säga, eller rätt så påverkade de här tabletterna i alla fall. Så jag började bli, det var ju som att jag kände som att alla var på mig liksom. Eftersom att jag var den sista kända personen som hade varit med Tova den här kvällen. Så att jag vart skitparanoid helt enkelt. Det där kommer jag ihåg det, i alla fall, att jag var skitparanoid vid det där. Började jag bli där på kvällen efter polisen hade kommit dit och sånt där. Och folk, det var som att alla hackade på mig liksom. Så jag var skitparanoid och frågade Jimmy Eriksson och Fredrik Hedman då, som var med mig på gården. Om de kunde berätta om de kunde komma och hitta på en historia bara utifall det skulle bli någonting. Och då berättade jag för dem för att jag var paranoid helt enkelt. De frågade liksom inte varför ska vi göra det, utan de sa bara ja visst. Det var inget konstigt liksom, för att de delade väl min polisskräck lite grann tänkte jag säga. Vi har varit ganska paranoida allihop om vi säger så. Tidigare skede i livet när vi har brukat cannabis och sånt där. Så att i alla fall de frågade ingenting. De förstod väl mig helt enkelt. Så att vi pratade inget mer om det. Så fortsatte vi och med båten och allt sånt där helt enkelt. Ända in på jag vet inte, 10 kanske på kvällen. Tills poliserna kom igen då helt enkelt.
Och då satt jag i köket, kommer jag ihåg, och pratade med Annika, Tovas mamma, när poliserna kom in på gården. De andra var kvar ute i garaget. Och höll med båten, för jag gick in i köket bara för att prata. Då tror jag så att det skulle få lugn och ro. Och då kom i alla fall poliserna. Och just innan poliserna hade kommit, då kom också Anton Wallin dit och hälsade på. Men han fick lämna direkt när poliserna kom, för han sa att han just hade kommit dit. Så poliserna tänkte att ja, men han fick åka därifrån då, liksom. Så han lämnade, sen delade de upp mig, Jimmy och Fredrik. Så att vi inte satt bredvid varandra helt enkelt. Och så lämnade vi den här historien som vi hade hittat på och som inte ens alls var genomtänkt för 5 öre och bara korkat liksom. Men hur som helst så lämnade vi den och våra historier gick isär. Och då vart vi anhållen allihopa helt enkelt, alla vi tre, jag, Jimmy och Fredrik. Och sen då direkt i första förhöret måste jag också säga, som jag hade på polisstationen, eller det första förhöret som jag hade sen vart anhållen, då erkände ju jag direkt att vi hade lämnat en falsk historia och jag berättade att det var för att jag var paranoid och så vidare. Ja, där är jag nog ganska nöjd, tror jag. Mm. Första förhörelsen nämnde du att du hade berättat en historia som inte var riktig, eller vad sa du? Jag erkände att jag hade lämnat falskt, så att jag fick falskt alibi. I första polisförhöret så sa jag det. Mm. Det erkände alltså då att vi hade lämnat fel historia och så sa jag det, hur det var egentligen. Mm. Åklagaren. Mm. Då kommer några nyheter, bilden. För mig i alla fall. Ja. Och det var ju bland annat det att du skulle ha haft 2000 i plånboken hemma. Ja. Det har du väl inte sagt något? Nej. Men du har ju suttit i förhör i 6 månaders tid och så helt plötsligt berättar du nu att du hade 2000 kronor i en plånbok som du har blivit av med. Ja, vad är det för knepet med det, tänkte du? Ja, varför har du inte berättat om det tidigare? Att jag hade pengar i min plånbok? Ja. Ja. Ja, men du har ju suttit, det finns ju 1000 sidor förhör med dig där du inte sagt ett ord om det. Ja, nej, men som sagt, man har haft, som du säkert förstår, hemskt mycket egen tid, så det är klart att man har kommit fram till saker efterhand helt enkelt. Jag har haft rätt, alltså i början tyckte jag att, ja, jag minns rätt dåligt från den här helgen överlag, som sagt. Men det är, om du skulle haft det och blivit av med det, så är det väl någonting du ganska tidigt borde ha kommit ihåg. Ja, fast nu var det ju inte så, med tanke på att jag har ju märkt att pengarna var borta på morgonen. Mm. Men jag hann ju aldrig liksom märka att jag behövde pengar, för jag satt ju ganska inlåst, så att säga. Så att, men borde du inte i något av alla förhören du har hållit med dig ha nämnt det i något sammanhang? Du har ju berättat så mycket andra detaljer. Varför har du aldrig sagt det? Ja, jag har inte kommit på det helt enkelt, som sagt. Men du har ju kommit på så mycket annat, så då kan man ju undra att du har missat det då. Jaha. Sen det här med att du gick och hämtade efter några årklyker, det har jag aldrig hört. Nej, men det är som sagt sånt som har kommit tillbaka lite grann. Man hinner ju tänka hemskt mycket, som sagt. Ja. Och då har du liksom minnet av att några årklyker har dykt upp då? Nej, jag sa att jag hittade dem inte. Du hittade dem inte? Var du nere till sjön då? Du lyssnade väl nyss när jag berättade. Och jag gjorde det. Och jag vill bara säga att jag förstår det rätt då. Mm. När du var där på söndagen, då gick du ner till sjön för att hämta årklyker? Ja, jag gick ner och skulle leta dem. Jag antog att de skulle ligga där för båten och lägga upp och ner över vintern. Så att då... Ja. Men om jag fattar det hela rätt, så låg väl inte båten så djupt nere när ni så att säga bar in den i under fredagen? Nej, då låg den alldeles utanför garageporten. Jaha. Så att egentligen då måste ju då så att säga, utan du går ner då, för hur länge hade den hade alltså legat vid sjön först då? Ja. Mm-hmm. Som sagt, vi hade till och med åkt i den på sjön det här året tidigare. Ja. Och då går du, nu kommer du på att du hade varit ner för att kolla då efter de där år. Hittar du årkorikerna? Nej, jag hittade dem inte. Det hittas ju en fint där nere. Mm. Syftar du på att det är möjligtvis då du tappade den då? Jag är förvånad om du bara hittar en fint där, kan jag säga. Jag är ner dit dagligen. Ja. Det är ganska fint där ute som du kanske såg. Så att det, jo. Ja, jag är förvånad om du bara hittar en fint där. Ja, varför hittar de bara en fint om du är där så ofta? Ja, jag vet inte. Antingen har jag skjutit ut de andra i sjön eller så har min låtsasmorsa varit och plockat. Jag vet inte. Hon kanske inte tycker om när jag fimpar på backen. Jag vet inte. Så det händer då att hon har plockat fimpa i sjön ute dig då? Det vet jag inte, men jag har sett dem plocka fimpa på gården i alla fall. Så att om hon har gjort det där ute, det vet jag inte. Men skulle kunna tänka mig det. Men om jag så att säga återgår till det här då, förklaringen till att den där fimpen som jag åberopade eller visade, det är förmodligen när du letar årklykerna då?
Det påstår jag inte. Det kan lika gärna vara dagen innan eller vad som helst. Men det var någon dag den här helgen då? Det vet jag inte heller. Jag har varit ute minst en gång den här helgen. Jag är ute ganska ofta om vi säger så. Ja, men jag säger så här, du kanske inte ens rökte när du var leta efter ålkrukorna då? Nej, det kanske jag inte ens gjorde. Du vet, du har ingen minne av det. Nej. Du berättade att det låg en rulle silvertejp på en bil. Mm, på skuffen på... Ja, ja. Den här bilen stod inte här nu när vi var där och tittade. Nej, men jag har faktiskt sett den, så att jag betvivlar inte att bilen stod. Men just att det låg en rulle silvertejp på den, det har jag aldrig hört förut. Nej. Det är också någonting som under de här 6 månaderna du har varit häktad, du har kommit på då, så lämpligt till idag då. Ja, jag har en minnesbild av det helt enkelt. Ja. Varför har den dykt upp så sent då? Ja, det är en bra fråga, för att jag har suttit och funderat mycket helt enkelt. Sådär, men den kom upp först nu då på senaste tiden då? Ja. Lika så att du säger att du har hört folk på gården. Senaste som sagt, det var ganska länge sedan jag hade ett förhör, men ja. Ja, jo, men du kan väl inte klaga på bristen av förhör? Men... Nej. Så menar jag inte. Eller? För det är ju liksom, det fyller ju nästan en... Det här med att det var folk på gården också, det är väl någonting som ganska sent man får höra, åtminstone även om du nämner det i de senare förhören. Jag har nämnt det för ganska länge sedan i förra året. Jag har minnesbild av att jag har hört några röster på natten där. Och det är som sagt när jag ligger inne på toan. Aha. Ja. Men liksom, det var ju ganska sent du berättar om det där. Mm. Även om du har berättat i de senare förhören, tänkte jag. Alltså det är mycket som har kommit upp eftersom. Det är klart, du får ju tro vad du vill, men så är det i alla fall. Aha. Mm. Så att mens du har minnesbilder så att säga klarnat allt eftersom. Och det är bland annat de här vi har gått igenom nu då. Några... Få grejer har det varit så. Ja, om vi håller oss bara lite här med dig och Toba. Vi ska inte gå in i detaljerna, de återkommer. Men det är riktigt så att ni träffades 2014. Ja. 22 januari sa du till och med. Stämmer det. Och då började ni ha en relation då. Ja, ja. Och då var det officiellt i alla fall. Det var officiellt. Så att från och med 22 januari så blev ni ett par då. Ja. Mm. Är det också riktigt då att det var den 17 mars i samband med den här misshandelsanmälan bryts förhållandet mellan er då? Alltså som jag sagt i förhör så bryts inte förhållandet, utan grejen är att vi tar ett steg ifrån varandra. Aha. Ja. Tar ett steg ifrån varandra, vad innebär det? Alltså, vad ska man kalla det för då? Er relation påverkas ganska dramatiskt av det. Ja, jo, men som sagt, det har varit till ett på- och avförhållande. Mm. Det har varit flera gånger. Jag tänkte inte gå in på de här detaljerna. Nej, det tar vi sen. Men ni tar ett ganska stort steg ifrån varandra. Du sa det själv. Ja, stort, men vi tar ett steg ifrån varandra. Ja, ni tar ett steg. Och det blir någon form av separation då. Ja, vi fortsätter som sagt att träffas. Mm. Det kanske är 2-3 veckor. Sen kan vi inte hålla oss i princip länge. Så då träffas vi igen helt enkelt. Hur kändes det att få den här separationen? Om jag nu använder det ordet. Mm. Hur tog du den då? Ja, alltså, det var väl jobbigt som sagt i början. Det har jag ju nämnt tidigare också. Men... Jaha. Men sen som sagt så kom vi överens ganska bra när vi beslutade att vi skulle fortsätta ses, men att som sagt vi skulle backa från varandra ett steg, men vi skulle ändå fortsätta ha en relation på sätt och vis. Om jag säger att du tog det där väldigt hårt och blev väldigt psykiskt nere, är det fel av mig det? Ja, det är fel av dig. Ja. Det här måste bara påpeka, att du påpekade ju även att jag började få ångestattacker efter det här förhållandet. Det stämmer ju inte alls om du tittar mina... Ja, jag tänkte att vi skulle titta lite i de här journalerna. Vi har ju journalhandlingar, de har ju tittat på. Mm. Den börjar på sidan 271. 271. 271. Den 18 april. Så finns det då har det varit mottagningsbesök. Bille berättar att han nu i lördags åter var till akuten på grund av att han fick darrningar och stickningar i händerna. Han är orolig att han har något fysiskt fel. Den 18 går det, är du alltså vid hälsocentralen, och bland annat då redan den 15 hade du varit på akuten. Det betyder att du först den 15 gör ett läkarbesök och redan den 18 gör ett annat. Ja. Ja, det är absolut. Ja. Mm. Sedan står det här, om man vänder blad, sidan 272. Ångest. Orolig för allvarlig sjukdom. Mycket missnöjd med besöket hos doktorn. Du känner dig ledsen och orolig, vill ha ett nytt läkarbesök. Får två tider. Mamman återkommer och avbokar den ena beroende på vad som passar Bille. Bokas 24 på dagjouren, doktor Skibbe. Ja.
Nu frågar jag, vad beror det här på då? Ja, att jag var in på akuten eller att jag var in på... Ja, att du överhuvudtaget har kontakt med sjukvård. Ja, för det första att jag kom in på akuten, varför jag trodde jag skulle dö. Ja, och varför trodde du det då? Ja, för att det kändes som det helt enkelt. Jag har aldrig haft något tidigare. Jag har fortfarande svårt att inse att det är panikångest det handlar om. För det känns som att det är något fysiskt när det väl kommer en sån här attack. Men du beskriver det här som panikångestattacker då? Ja, de diagnoserar det som det i alla fall. Ja, läkarna. Och det hade du aldrig haft tidigare? Aldrig någonsin, trodde inte ens att det fanns om vi säger så. Nej, men då undrar ju jag då. Varför var det helt plötsligt att du får det vid den här tiden då? Inte vid den här tiden, men vid årsskiftet, då är första gången som jag får en sån här, men då åker jag inte in för det. Och det finns det även folk som kan intyga. Då låg jag i 2 dagar och kände som jag skulle hålla på att dö i princip. Så du menar att redan vid årsskiftet då så börjar du känna av, det hade ingenting med brytningen med Toba då? Precis, i årsskiftet då kom min första panikångestattack utan att jag visste att det var en panikångestattack. Sidan 274. Söker jourmottagningen på grund av ångest. Ung man som drabbas av en del motgångar senast blev av med sitt körkort som han troligtvis kom tillbaka. En god vän avlider då det är slut med tjejen. Diskuterar hans attacker och försöker förklara, försöker motivera patienten. Ångest står det diagnos. Ja, det är ju AC-skibbeläkaren som säger det. Ja. Om man tittar här så inom loppet av en vecka gör du 4 läkarbesök. Ja, ja. Ja. Då måste jag fråga mig, helt plötsligt så drabbas du av en väldigt psykisk ohälsa. Ja, de påstår det. Att det är psykisk ohälsa. Jag tror att det är fysisk ohälsa. Jag tror ju det, liksom. Det känns ju som det. Liksom. Men nu ska vi inte diskutera diagnoserna, men det är ju du som söker läkarkontakten för du mår väldigt dåligt. Ja, som sagt, det har jag även sagt till läkarna när jag pratar med dem, att jag har inte känt liksom att... Nej, men det är för att jag mår psykiskt dåligt. Utan jag har alltid sagt att det känns som att jag håller på att dö fysiskt. Ja. Liksom. Jaha. Jag har aldrig trott att det har brott på att det har varit någonting psykiskt. Så du tror helt plötsligt att du har fått någon fysisk åkomma som gör att du kommer att bara dö då? Ja, jag är väl... Låter inte det som att det är mer än något psykiskt du drabbas av? Ja, men eftersom jag inte trodde på att det här med ångest tidigare, så att då, det är svårt att greppa det när man får det första gången. Ja. Och nu har du verkligen drabbats av ångest då? Det verkar ju som där. Jag måste väl tro på läkarna. Så ja, du kan väl känna efter själv så behöver du inte fråga dem. Nej, men alltså jag tycker inte att jag har någon psykisk ångest. Utan grejen är som sagt att de säger att det är på grund av därför det blir så här fysiskt. Aha. Ja. Så att du tror inte att det har med ditt psyke att göra, utan du tror att det har någon fysisk fel. Men då förklarar läkarna att det här är ett psykiskt fel. Då. Precis. Är det så? Och de säger också, vilket som det är, att hur bra man än mår, vad man än gör, hur roligt man än har, så kan det här uppkomma bara som en smäll. Jag behöver inte sitta och tänka på någonting negativt, utan det här kan komma när som helst helt enkelt. Därför har jag trott att det har varit bara fysiskt fel. Ja, men vad jag är ute efter, förstår du, Bille, det är ju det att jag vill... påstå att de här journalhandlingarna ger stöd för att när Tova och du bryter så mår du fruktansvärt dåligt. Ja, det är väl klart man mår dåligt såklart, absolut. Och sen var det inte bara där heller som du såg i journalanteckningarna. Nej, du pratar ju om din rygg. Ja, det var inte bara den jag syftade på. Du läste upp det nyss angående med en kompis bortgång under den tiden och att jag hade blivit av med körkortet till exempel och att jag hade brytit med Tova. Då. Jo, men om vi säger att du blev av med körkortet så var ju det året före. Jo, men alltså det var ju fortfarande, läkaren frågade, vad är det som tynger dig? Och då sa jag det. Ja, men nu skulle du ju snart få igen ditt körkort. Ja, men det spelar ingen roll. Ja, men då är det väl knappast, då skulle väl den psykosen ha drabbat dig redan när körkortet drogs in, då inte när du håller på att få igen det. Ja, det gjorde det väl säkert, men jag fick inte panikångest av det. Det lagrades massa små grejer uppe på varandra, så förklarar läkaren. Och då till slut så kan det bli så här. Så. Och bland annat körkortsfrågan var en av dem som kom i lagret. Exempelvis, ja. Mm. Och jag, inte för att raljera, du säger att det var en kompis som tog livet av sig. Ja, jag ska inte raljera över det, men det var alltså, menar du att det hade en betydelse för dig? Ja, absolut. Hur nära kompis var han med dig då? Ja, träffade han i alla fall någon gång i veckan om vi säger så. Någon gång i veckan, ja. Men ändå av det du beskriver så måste jag ju ändå tro att det är Tova, brytningen med Tova som får dig att må som sämst. Ja, det får ju du tro som sagt. Ja, men kan du få på något sätt vettigt övertyga mig om något annat då? Ja, med tanke på att jag har haft panikångest innan det bröt med hon som sagt. Jaha, och den hade du fått vid årsskiftet?
Ja, en gång då och en gång till efter. Det finns andra som kan intyga det, bara att då har inte jag varit in till akutmottagningen, utan då har jag liksom legat där och ja, inte vet jag, trott att det har varit något annat helt enkelt. Den 6 maj, sidan 667. Du chattar ju. 667. 667. 667. Du har du en chatt med en som heter Linnea Westberg. Och det kan man ju undra vad du så att säga, vad du syftar på. Billy heter jag, står det. Ja tack, men alltså vet inte ens vad jag ska säga. Det enda som skulle kunna få mig må bättre vore om en viss person bara försvann för evigt. Eller fick någon grov CP-skada eller blev rullstolsbunden. Finns kan, inte... Kan åklagaren vänta lite? Vad är det för färg på protokollet? Vad är det för färg på? Det är grönt. C1. Vi kan lägga upp det på skärmen också. Så. Ja, skulle jag kanske göra dem. 667. Ja. Hade jag kunnat plocka den personen och sen tagit mitt eget liv så kunde jag vila i frid sen. Men jag vet inte varför jag inte har gjort det ännu. Tack så mycket i alla fall. Det betyder guld att du ens orkar bry dig om mig. Sen skriver du på sidan, nästa sidan. Inget speciellt, men jag mår bara skit hela tiden. När jag är med folk går det ju rätt bra, för då tänker jag inte på skit hela tiden. Men så fort jag är ensam så mår jag så jävla dåligt. Det är väl inget ovanligt att ha självmordstankar. Men det jag har varje gång jag är ensam vill jag inte tänka på, så det blir bara automatiskt. Vem är det du önskar livet ur den 6 maj då? Det har jag inte velat berätta tidigare, men jag tänkte göra det nu i alla fall. Ja. Vad är det som gör att du inte har berättat tidigare? Kan jag fråga först då? För att jag är rädd för den personen helt enkelt. Aha. Ja. Men nu om du inte är det längre, men kan du berätta vem det är? Jag är fortfarande, så jag säger det, att den här aktuella personen som jag syftar på, det är den här Ludde som var hämt med den aktuella kvällen. Aha. Ja. Det är alltså Ludde nu då? Men har du inte kunnat sagt det då tidigare att det är Ludde du syftar på i den här chatten då? Tydligen inte. Jag har ju valt att inte sagt det, men nu väljer jag att säga det. Ja, men du har ju, nu pratar ju... Du har ju berättat om Ludde. Vi kom in på den när Ludde sen. Mm. Ja. Och tidigare när du har hört från vad du har skrivit här, då har du ju inte velat svara överhuvudtaget. Nej. Mm. Men nu säger du att det är Ludde. Ja, ja. Ja, men då har man ju kunnat fråga sig. Har du inte kunnat sagt det redan då i något tidigare förhör som har hållit med dig då? Att det var Ludde som du syftade på. Nej, du har ju berättat att han var hem till dig. Jag var orolig, men nu sitter jag där jag sitter, så då säger jag det. Aha. Ja. Men du satt väl också, har du väl suttit bra länge där du sitter? Jo. Ja, då har du väl kunnat sagt det för 2-3 månader sedan då, att det är Ludde jag syftar på när jag berättar om det här. Ja, det... För mig låter det som att det här är en krystad förklaring du kommer med idag. Ja, det, som sagt, du får tro det, men det är inte min förklaring. Ja. Utan, och denne Ludde, han gör dig så deprimerad han då? Och att han skulle nästan kunna vilja... Han skapar sån oro hos dig då att du vill nästan ta ditt eget liv så du får vila i frid då. Ja, vi säger så här. Där jag förklarar i förhör också. När jag snackade med hon så var det väl lite... Hur ska jag säga? Jag kanske ville ha lite... Jag vet inte, uppmärksamhet kan man säga så. Eller hur man nu ska förklara det. Du ville göra märkvärd inför henne då? Eller vad ska man säga? Är det där du syftar på? Jag ville väl... Nej, inte så liksom. Utan inte du ville ha lite sympati eller något precis, sånt där. Så du ville väcka hennes medlidande. Precis. Och då ber du på här då? Ja. För att du vill att hon ska tycka synd om det? Ja. Aha. Det är så man ska tolka det här. Ja. Jag tolkar det snarare som att det är en djupt deprimerad person som har skrivit. Ja, så... Ja, men det är ju så man måste läsa. Vem kan läsa det på något annat vis då? Nej, som sagt, men ja, inte för att det kanske... Vi behöver inte hålla argumentationen kommer i slutet av detta. Okej. Okay. Så att... Du menar, i vart fall då så har du i alla fall... Ja, du mådde... Okej, okay, du mådde lite illa av att du bröt med Tova, men inte fullt så farligt som jag tror då. Nej, jag har spett på en hel del. Du har spett på, du har liksom... Och de här läkarbesökarna har liksom inte bara med Tova att göra. Nej. Nej. Vi går till den här kvällen, eller vi kan ta helgen nu då. Mm. Du så att säga berättar ju att du har varit hos Tova mellan fredag och lördag. Yes. Mm. Och du sover där. Visste du om då att Tova hade planerat gå på fest då? Hon var ju även på fest på fredagen. Ja, men nu var det ju lördagen.
Ja, det... Visste de att de skulle på en ny fest om jag säger så? Då? Alltså, det tror jag inte. För som sagt, vi hade tagit steg ifrån varandra så att vi höll inte den kollen på varandra längre. Ja, men behöver man ha koll på det? Inte... Jag vet ju mycket folk som ska på fest utan att jag har vare sig tagit steg ifrån dem eller någonting annat. Ja, men det är du då. Ja, men hon nämnde ingenting för dig om det? Nej, det kanske, jag vet nog, det kanske inte var... Hon kanske inte visste det själv, jag har ingen aning som sagt. Nej, men vi har ju läst hennes chattar och grejer så hon ju med Emma skriver att de diskuterar det här med festen på lördagen. Ja, men nu är det fredag vi pratar om. Ja, vi pratar om lördagen. Ja, men jag frågade, vet du inte ens när du lämnar Toba vad hon ska göra på lördagen då? Vad hon har för funderingar på lördagen? Nej, när jag lämnar hon på lördag morgon menar jag. Ja. Nej. Ni pratar inte om det? Nej, grejen är att jag smiter därifrån så fort vi blev väckta med hennes mamma som sagt. Och, ja. Din egen planering då, det var att du skulle med på cruisingen i Delsbo då? Ja, från allra första början var det inte så. Från allra första början, ja. Vad är det egentligen som får dig att ändra det? Är det Hedmans, när han dyker upp det då? Nej, det är inte det som får ändra mig, det är att Ludde vill ses helt enkelt. Ludde, och när får du besked om att Ludde vill träffa dig då? Det var någon gång under... Antingen var det fredagen eller lördagen helt enkelt. Ja. Och hur får du kontakt, hur liksom sker den kontakten dig i Ludde då? Han skrev att han skulle komma till mig. Han skrev att han skulle komma till dig? Mm. Ja. Skrev han någon närmare om varför han skulle komma till dig då? Nej, det är sånt brukar han inte ta upp på telefonen. Nej, men när du hör att Ludde ska komma, vad är det du misstänker att han vill ta upp med dig då? Ja, lite affärsnack. Affärsnack? Ja. Och vad är det för affärer då? Ja, har det någon stor betydelse? Ja, det har du väl. Ja, droghantering. Ja, och sysslar, om jag fattar det så här då, sysslar du och Ludde med droghantering? Ja. Mm. Och är han någon leverantör av narkotika till dig som du sin tur säljer, eller hur fungerar det? Det var väl så planerna gick. Va? Det var så planerna gick. Var planerna? Så ni skulle diskutera då om att han skulle förse dig med narkotika och så vidare? Precis. Mm. Okej, men du har ju berättat lite på lördagen här att du så att säga, ni är ju tillsammans ett gäng här. Mm. Ja, och du hämtar sprit. Ja. Två flaskor sprit. Två flaskor. Ja. Den spriten, var den avsett för hela sällskapet eller var det för dig bara? Eller vad var det? Ja, det var bara mig egentligen, men sen fick Jimmy en flaska. Ja. Han tog en på krita av mig. Ja, ja. Så meningen var att den där spriten var avsett för dig då? Ja, som sagt, det är jag som har betalat för den, så det var ju en sprit. Jo, men jag tänkte den kunde ju bara tänkt att dela med någon. Nej, en flaska åt mig i alla fall, och den andra flaskan tog Jimmy. Ja, du sa ju det själv också, att du köpte Sanor-tabletter. Mm. Ja, men du kommer ihåg att du gjorde. Ja, jag har minnesbild av det i alla fall. Men, minns du hur många du köpte? 10 stycken. 10 stycken, minns du vad du betalade för? 200 spänn. Ja, händer det ofta att du äter Sanor-tabletter? Nej, faktiskt inte. Och det har jag också sagt i förhör att det händer inte alls ofta. Men vad var det som gjorde att du just skulle göra det nu då? Grejen var så här att jag hade även köpt, kanske en vecka innan den aktuella helgen, hade jag också köpt Sanor-tabletter. Men då köpte jag dem för att ta en varje morgon när jag vaknade för att jag inte skulle få panikångestattacker. För att jag inte hade fått något läkemedel utskrivet helt enkelt än. Så jag hade alltså tagit såna där enbart en på morgonen. Alltså jag varit inte påverkad ett dugg utan... Men när jag väl började dricka alkohol, och det var därför jag även köpte dem där på kvällen, antar jag, för att jag skulle ha dem och ta i normala mängder. Men när jag varit full så, då blev det inte så. Ja, nu vänta. Alltså, för du skulle ju dricka spriten ikväll. Ja. Ja, och då tänker jag så här då. Du menar att du skulle ha dem där vid ett senare tillfälle? Då? Nej, som sagt, jag kommer inte ihåg syftet att skaffa dem just då. Jag vet på att jag köpte dem, men jag sa att en vecka innan, då har jag också köpt det. Och 2 veckor innan kanske, och då har jag tagit en per dag bara för att... Ja, det är någon slags, ungefär som läkemedel för dig det där då? Det är läkemedel. Ja, det är, men det är klart, det är ju läkemedel, det vet ju jag. Men du skulle använda det också rent medicinskt syfte för att må bra då? Det gjorde jag innan som sagt, ja. Jag tog en per dag, men när jag började dricka så då var... Man vet ju, det blir om man tar fler, så då tog jag väl fler för att... Vet du hur man blir om man blandar sprit med Sanor då? Ja, man blir inte kry liksom, det kan man inte säga. Nej, men kan du inte kry, men hur blir man egentligen? Oj,
Ja, hur uppfattar du att man blir? Jag svarar så. Man tappar tid och rum helt om man sluddrar och man, ja, typ så. Men kommer du ihåg om du tog några av Sanao-tabletterna? Jag har ingen minnesbild av att stoppa i mig någonting, men som sagt, bevisligen så har jag gjort det. De var ju slutan efter, jag hittade dem inte, så att då är de. Letar du efter dem då? Ja, ja. Det gjorde du, och de fanns inte. Hur hade de förvarade? Pengarna var borta, de var borta. Ja, men var fanns de då? Alltså du förvar, du hade de där 10, hade de i fickan eller vad hade du? Typ på sig också i plånboken. I plånboken? Mm. Jaha, som kanske försvann med de där 2000 spänn då? Det kan vara så. Det säger att det vet jag som sagt. Om vi pratar om de där Sanao-tabletterna nu då, minns du om du bjöd Tova på noga? Det minns jag inte, men det gjorde jag säkert. Jaha, du säger att du gjorde det säkert. Bara tror du att det är så? Eller? Ja, hon velar säkert ha, man säger. Så hon har tagit sådana för så att det, ja. Ja. Sen säger du det att... Om vi bara pratar droger och alkohol. Du berättar ju här att ni drack ju en del. Ja. Även då Tova kommer. Mm. Ja, då har ju du druckit och Tova har druckit, har du beskrivit. Ja, Fredrik också. Ja, Fredrik. Ja. Ja. Har du någon uppfattning hur mycket ni drack där? Om vi bara håller oss inom det området. Från hon kom tills de andra lämnade, ja, till exempel. Hur mycket sprit uppfattar du att Tova drack men som av dig? Medan hon var hos mig, alltså, tänkte du hela tiden vara hos mig? Eller? Ja, eller vad har du sett Tova dricka helt enkelt? Hon drack slut på det hon hade med sig i alla fall. Och så fick hon en grogg av mig, så att jag tror... Och mycket uppfattar att hon hade med sig då? Två groggar och så fick hon en grogg av dig, ja. Jaha. Hur stark var den groggen då? Ja, var väl rätt stadig i alla fall. En stadig grogg, ja. Vad som förvånar sig är att det fanns ju ingen alkohol i henne vid obduktionen. Nej. Man kunde ju då börjar man ju verkligen fundera om hon överhuvudtaget har druckit någon sprit. Det borde jag märkt. Men du menar att så var det då? Ja, ja. Så var det. Tre groggar, det är min uppskattning som sagt. Det är min uppskattning. Ja. Du berättar ju att när det är där på Fränö på kvällen då, mm, så kommer ju Hedman. Ja. Och innan han kommer då med det huset, hade han ringt dig då? Han ringde mig lite före, jag kommer inte ihåg hur länge. Men... Nej. Ja. Och hur pass väl känner du Hedman då? Ja, rätt så väl. Ja, hur länge har du känt han? Flera ungefär. År, jag känner honom väldigt väl skulle jag säga. Vad sa du? Väldigt väl känner jag honom. Jag har känt honom i 4-5 år. 4-5 år. Har ni umgås regel med bundet? Ja, senaste 3 år har vi gjort. Senaste. Och vad innebär det varje vecka eller något sånt? Ja. Det gör man. Så att det är nära kompis till, ja, dig. Jimmy, om vi håller oss också så vi förstår det. Det är också, han har ju bott hos dig. Ja. Hur länge har han bott hos dig? Ungefär alltså. Eller drygt ett år. Under drygt ett år. Mm. Ja. Har han betalat någon hyra eller något sånt? Nej. Han har bott gratis då. Du berättar ju själv att du hatar att vara ensam på Frej nu. Ja, mycket därför. Ja, så du ville alltså ha något sällskap för att slippa bo där själv då? Ja, delvis. Och så var jag väl schysst på tand och fan vart utskickad hemifrån. Så. Han hade ingenstans att bo, så ni slog två flugor i en smäll då han fick bo hos dig. Precis. Jaha. Ja, under den... lite sånt där då istället. Jag förstår det. Under det året som ni två har bott där då, du har inte haft något arbete varför då? Nej, jag lagar bilar svart och sånt där. Ja, det är ju stort sett. Och hur har varje dag för dig sysselsatt med bilar då? Eller? Ja. Är det någonting du har haft att göra varje dag? Då? I princip, sen på kvällen har jag suttit vid datorn i princip. Mm. Så att, och vad har Jimmy sysslat med under den tid han har bott där? Så länge han inte skulle upp på praktik eller någon efter, så länge han var lika ledig som mig, då hjälpte han med bilar och sånt där också. Ja, så att under den tiden stora delar så har inte han heller haft något särskilt att göra, utan han har hjälpt dig skruva då? Ja. Är det så man ska förstå? Ja. Du säger att Hedman kommer ju dit nu då. Har du någon minne vad klockan var? Ungefär eller? Nej. Ingenting så. Men är det på kvällskanten då? Ja, åtminstone på sen eftermiddagen eller kvällen eller något, ja, sånt där. Och då är ni ju samlat ett sällskap. Det var Berglund och det var Anton och det var du och det var Jimmy om jag förstår det. Ja. Mm. Och anledningen att alla är där då är att det ska åkas på cruising då? Ja, förutom Hedman då. Ja, han kommer ju dit sen. Han kommer ju för att sova där. Han kommer dit och så, ja, han ställer ju husvagnen, det kunde vi se, den står ju ganska långt ifrån. Man blir typ på hörnet där om man tittar. Men därför han kom dit som sagt. Ja, för att ha husvagnen och stå där. Precis. Hur länge var det meningen att han skulle stå där med den då? Det, vi hade inte sagt någon tid helt enkelt. Jag uppfattar det som att han var bara tillfälligt eller skulle han bosätta sig hos det? Ja, några veckor i alla fall som jag förstod det. Så att, ja, får han väl betala lite el tänkte vi bara helt enkelt. Ja. När Hedman kommer dit och så säger du att du kör iväg de andra för du ville prata med honom, eller han ville prata med dig. Nej, jag ville prata med han. Jaha. Ja. Och, ja, men då förvånas ju jag lite över, varför skulle de andra måste åka från gården då?
Det måste jag fråga. Men alltså, som jag sa, han lät nedstämna ringde om man säger. Så han lät liksom riktigt less eller om man ska säga. Jo. Men du säger ju åt de andra att du vill att de ska lämna gården. Mm. Varför gör du det? Jag vill prata lite med han själv. Dels så säga att han kanske får betala lite el till pappa. Vart vi skulle parkera vagnen, koppla in strömmen. Fråga hur läget var man efter att han hade bråkat med sina föräldrar. Han är ändå nära polare liksom. Så att... Det du nu berättar att du ville prata med honom om. Kunde du väl göra? Jag menar, Fränö är väl ingen plats där man inte har utrymme för att prata på tur man hand med varandra. Nej, det är väl sant. Men varför skulle de måste åka därifrån då? Ja, det var anledningen helt enkelt. Att du skulle prata med honom då? Ja. Har du inte kunnat gått och satt i husvagn och prata om det där då? Eller har du inte kunnat gått upp på övervåningen av hus? Eller har du inte kunnat gått ner vid sjön och prata om det där? Ja, det hade vi väl kunnat. Ja, varför gör ni inte det då? Nej, jag vet inte. Ja, men jag säger åt dig att det är en lögn. En lögn? Ja, det ljuger. Ja, det får du tro om det, som sagt. Om jag säger det, för uppgifter finns ju det att vad du ville göra, det var ju det att... Tanken var att du skulle hämta Tova och ingen skulle se det. Jaha, men hur tänkte du med det liksom? Ja, hur jag tänkte, det var, jag bara grundade på vad Edman sagt till polis. Det frågade han efter när det kom dit, om vi kunde hämta Tova. Frågade han efter? Jag frågade han. Jaha, ja. Så att det hade ingenting med att du lämnade gården för att Tova skulle hämtas då? Alltså, det kan jag säga, det var väl lite delvis för att jag skulle fråga han lite själv om vi kunde hämta hon. För jag visste inte ens om han ville hämta hon för det första eller någonting. Så jag frågade han på en gång helt enkelt. Ja, du säger det att när han kommer dit så vill du liksom fråga om han kunde hämta Tova. Jag sa till och med att han då också, jag kan köra om inte du vill köra. Så sa jag till och med. Men när vart det överhuvudtaget aktuellt med att Tova skulle hämtas då? När dök den frågan upp? Alltså, jag menar, det måste ju ha blivit bestämt på något sätt att Tova skulle hämtas. Ja, vilken tid kommer jag inte ihåg. Eller? Det kräver jag inte. Jag vill bara reda på ungefär när det var diskussion om att hämta Tova. Ja, ett tag innan hon skulle åka i alla fall, hemifrån Njutånger alltså. Ja, hon var in på affären och köpte dricka för 11:95, 20:30, 9:45. Ja. Mm. Då antar om vi håller oss till det då. Mm. Vad tror du ungefär att det blev diskussion mellan dig och Tova då? Eller hur du visste att hon skulle hämtas då? Kanske en timme innan då. Ja, jag förstår. Vi behöver inte vara så exakt. Och hur kom den diskussionen igång då? Det började med att hon frågade vad jag gjorde helt enkelt. Ja. Och då sa jag att vi satt och drack. Och då frågade hon om hon kunde komma förbi och förfesta. Ja, så hon... förfesta? Du visste att hon skulle på någon fest då? Annars går man lite på en förfest. Nej, men hon förklarade ju det i alla fall. Hon förklarade att hon skulle på en fest och så ville hon förfesta med dig då. Ja, hon ville väl säkert. Alltså, som sagt, de gångerna vi sågs lite mer sällan på slutet, de gånger vi väl sågs, då hade vi väl typ samlag. Så att det var väl kanske mycket därför hon ville komma. Jag får ju uppfattningen när jag läser utredningen att det var ett väldigt hemlighetsmakeri med att hämta Tova. Lite grann i alla fall. Varför var det där då? För att jag inte får träffa hon för hennes föräldrar. Pratar du någonting om att Lödde skulle komma? Nämnde du det för Hedman? Det kommer jag inte ihåg, men det är möjligt att jag sa det, jag vet inte. Du kan ha sagt någonting om Lödde. Ja, jag ska inte svära på att jag inte har gjort det. Eller? Uh-huh. Du är inte säker, men det kan vara fullt tänkbart att du sa det. Ja. Uh-huh. Okej. Okay. Men ni två åker och hämtar Tova då? Mm. Mm. Och så åker ni, det är inte så långt, det är bara någon kilometer. Ja. Det går ganska snabbt. Det. Precis. Ja. Och så... Så att säga, går ni in i köket då? Ja. Ja, Tova, du och Hedman. Ja. Ja. Och där sitter ni dricker tydligen en grogg ganska omgående. Ja, det är det första vi gör i princip. Ja, alla tre då? Ja. Är det av din sprit du har hämtat tidigare då? Ja, då dricker även Hedman tror jag av min sprit, men Tova tar av sin egen. Ja. Ja, så där sitter ni. Jag tänkte på en annan sak när vi pratade om Tovas drickande. Polisen var ju där och letade spår och så vidare. Man hittade ju aldrig några spår på de här glasen av Tova. Att hon skulle ha varit där och druckit, menar jag. Nej, det är ju knepigt i så fall. Ja, men kan du förklara, var du noga att diska efter henne då? Eller? Diska inte alls. Nej, då borde man väl ha hittat något glas där hennes DNA fanns. Ja, det tycker jag absolut att ni borde ha gjort i så fall, om det är som du säger. Ja. Om inte det var en plastmugg eller någon drack ur. Ja. Men har du något med, om jag håller mig till de här delarna nu då? När ni sitter där och groggar nu då? Mm. Då hade ni naturligtvis glas när ni drack. Ja, eller plastmugg. Jag kommer inte ihåg vad jag hade. Nej. Nej. Men du själv aningen förvånad över att inte Tovas DNA finns på någonting där då? Om det inte är en plastmugg.
Ja. Det är så du menar. Ja. Mm. Som sagt, som du påstår, så hur som helst, så jag vet att hon har druckit sprit, men hur som helst så hade hon inte druckit sprit, då borde hon minst ha druckit vatten eller någonting. Jag menar, ja, som sagt, jag skulle vara förvånad om inte hennes DNA skulle finnas på någon mugg. Ja. Det är inte så att du har städat det där köket vid något tillfälle då? Såg det ut så, tyckte du? Ja, städa av några glas kan man ju göra. Ja, men det hade jag inte gjort, det kan jag säga. Du har överhuvudtaget inte, du har alltså inte vidtagit med några av de här glasen eller liknande saker, har du inte gjort något. Nej, allt stod ju för att stod burka, bord och allting. Det var Jimmys ansvar att städa lite där, som sagt. Ja, hade ni något delat ansvarsområde? Han bodde där gratis. Han... Jo, ja, men jag antar väl att han fick hjälpa till då. Ja, han diskade helt enkelt. Han skötte diskningen med den. Hur länge sitter Hedman där sen då? Innan han ger sig iväg. Med oss, menar du? Ja, ni tre sitter ju. Ja, svårt att säga, men det är inte många, det är bara några minuter, tror jag. Så ja, han drack ju en grogg, och det har du ju berättat om. Precis, ja, men 10 minuter om ens det. Ja, och sen går han ut i husvagnen och ska byta om medan de andra är på väg. Ja. Helt enkelt. Du ser inte Hedman och mer sen då? Nej. Nej, men alltså, han sitter där i 10 minuter, går ner till husvagnen och byter om. Ja. Mm. Och något mer har du inte sett, det är sista gången du ser Hedman då? Och vad jag kommer ihåg i alla fall, så är det. Vad du kan komma. Ja. Ja, sen berättade du att du och Tova går på övervåningen. Mm. Mm. Har du någon minne av att Jimmy var in sen? För han blir ju hämtad, Hedman, sen. Jo, vi hörde att någon sprang upp på övervåningen, men jag antog att det var Jimmy. Han hade glömt någonting, jag vet inte. Ja, du har en minne av att någon har varit upp där. Ja, ja. Ja. Hade ni släckt det hela huset då, innan ni gick upp dit? Vi släckte i kök och sen gick vi upp på mitt rum, så det var tänt in i mitt rum. Det var tänt, men i övrigt så var det nedsläckt i huset då, innan ni går upp. Köket släckte när jag gick ut från köket, men det var ju fortfarande tänt i trappen och i mitt rum, som sagt. Det finns en kommentar från Hedman när Tova kommer där hon säger, vad ska vi göra nu då? När hon sitter där i köket. Ja. Är det någonting du känner igen, eller? Jag kommer inte ihåg vad vi har ordagrant sagt, men det är väl möjligt. Man får den uppfattningen att hon liksom undrar, jaha, vad händer nu? Ungefär lite malplacerad. Mm-hmm. Men det... Har du någon kommentar till det påstå? Ja, jag vet. Då kanske jag sa att vi tar en grogg eller någonting. Inte vet jag, eller? Nej, nej. För man tänker så här då. Tova, tydligen så hade hon ju planerat att åka på fest med Emma och tjejer. Mm. Och så helt plötsligt så är hon ju hos dig nu då. Mm, jag tror då undrar man ju hur länge hade hon tänkt stanna hos dig då? Ja, det vet jag inte. Men jag tror att hon sa sådär. Att hon sa, vad gör vi nu? Och jag tror att hon syftade till att få svar från mig liksom... Var ju Hedman kvar, för hon ville ju träffa mig själv i och med att vi skulle mysa lite grann, så att säga. Så du menar att hon ville, det var liksom en signal från henne att nu borde Hedman försvinna ur köket då? Ja, jag tror hon funderade vad han gjorde där, för så hade ju inte jag riktigt sagt att det skulle vara liksom... Ja, vad skulle hon för... Ja, vad hade du sagt då? Att de andra skulle iväg. Jaha, ja. Och ni skulle mysa nu då? Ja. Var det där du hade, vad heter det, tänkt dig då? Ja, hon och jag hade väl typ sagt det, så att säga. Ja. Du berättar ju att ni går upp sen på övervåningen och ni har sex där. Då. Mm. Ja. Har du någon uppfattning? Sen går ni ner, sa du. Alltså, vi går till datorn en sväng först då. Jo. Men om vi håller oss då. Ni sitter först i köket, ni går upp på övervåningen, ni har sex och umgås där. Mm. Och du sitter vid datorn. Ja. Ja. Sen går ni ju tydligen ner då. Mm. Vad jag förstår. Ja. Enligt vad du själv beskriver. Ja. Har du någon uppfattning om vad klockan kan vara vid den där tiden då? Nej, men alltså uppskattningsvis så var vi inte där uppe så jättelänge. Nej, ska jag säga hur länge vi var där uppe, då kommer jag bara gissa en tid. Ja, men du behöver inte, men har du någon ungefärlig uppfattning då? Ja, jag skulle gissa då, kanske på en halvtimme att vara på övervåningen. En halvtimme? Sen resten av tiden satt vi i köket. Ja, och när ni sitter i köket, det var ju inte, måste ju vara en ganska lång tid när jag suttit i köket. Jag vet, jag tror inte det. Vad tänkte du då? Ja, jag bara frågar dig. Jag har inte tänkt på något, men jag bara undrar, har du någon uppfattning hur länge Toba du tillbringade i köket? Nej, det är det jag inte har. Men det känns som jag minns det, så var det inte så länge i alla fall. Jag har inte haft någon tid koll på klockan liksom, men inte så länge som jag minns det i alla fall. Det var inte så länge? Nej. Du har ju själv berättat om att Toba har ju telefonkontakt med Emma. Om jag fattar det så sitter hon i köket och pratar med Emma Andersson. Det har jag ingen minnesbild av. Du har ingen minnesbild? Nej. Då har du ju nämnt att du har hört henne sitta och prata med Emma. Jag har inte hört att hon sitta och prata med Emma. Nej, inte kanske. Har du hört henne sitta och prata mobiltelefon då?
Inte vad jag kommer ihåg, om vi säger så. För det har du ju, det berättar du ju senare om att du har gjort. Sen vad man funderar över, när du sitter där så skickar du ju ett antal sms. De här grabbarna som har varit i Delsbo nu då, de vill ju komma tillbaka. Ja. Men se, det går ju inte. Nej. Varför går inte det då? Ludda har kommit. Ja, men Ludda har kommit, säger du. Ja. Om jag förstår det rätt så måste väl så att säga Tova bara kvar där i köket då du skickar. Inte när Ludda kommer eller? Nej, inte då han kommer. Men innan, nu sitter ju du och så att säga... När jag skickar första sms:et att inte de kan komma, då har Ludde kommit dit. Vad säger du? När du skickar... Om jag säger på det viset då. När jag skickar första sms:et till polarna att nu kan inte de komma, då har Ludde anlänt. Helt enkelt. Annars hade jag inte skrivit det. Du skickar ju här ett sms. Kom inte till ön är här med Ludde nu 23 och 27, 37 och 85. Mm. Ja. Och så säger du så här. Har du läst? Ja. Säger du med Jimmy. Och så säger Gött, kom inte hit. Vilken sida är det? 37, 87 och 37, 86, 87. Och då säger du Gött, kom inte hit. Okej, hur länge där då? Vet inte. Sidan 37, 88. Ja. Sidan 37, 89. Okej, men hur länge? Någon timme till, säger. Så pass. Ska dit snart, säger då. Säger då Fredrik till exempel. Klockan är noll. Hon är över ett då. Ja. Samtidigt så har ju Tova då ett samtal där hon pratar med Emma 0116. Ja. Ja. Du sitter och smsar med dina kompisar. Och Emma har ett samtal då med... Eller Tova har ett samtal med Emma i 2 minuter. Ja. Ja. Enligt det där då så skulle ju... Och då har du ju berättat tidigare att... Då skulle ju Tova suttit i köket. Då hon pratar med Emma. Ja, men det där är ett missförstånd det där i alla fall. Ja, vadå missförstånd? Du säger ju det, vi återkommer ju till det. För du ringer ju sedan till polisen dagen efter. Mm. Och då berättar du ju då precis om ett samtal som Tova berättar. Och Emma har haft. Jag berättar mitt missförstånd. Ja, men du förstår, vad är då för missförstånd? Om du lär låter mig förklara. Ja, nu ska du få förklara. Ja. Jag, det enda jag visste var att Tova åkte från mig. Och hon skulle åka med en kille från direkt från mig till Näsviken. Det var den informationen jag hade fått. Hon skulle till Näsviken direkt liksom. Och då har ju Emma sagt till mig när jag pratade telefon med hon senare. Under söndagen, då säger jag Emma att men Tova var ute i stan och åkte bil med massa folk. Och då säger jag, nej, det gjorde hon inte. Då ljuger hon i så fall, för hon har varit med mig. Hon. Och i och med det så missförstod jag, för då tänkte jag att ja, men då har hon ju varit ute. Förstår du vad jag menar? Då sa jag att då måste Tova ha ljugit för Emma i så fall. Eller för mig, menar jag. Så du menar att när du då ringer till polisen, exempelvis, eller när du berättar om det här? Ja. Att, som du då egentligen har sagt då, att Tova skulle sitta vid i ditt kök då och prata med Emma. Det har jag aldrig nämnt. Nej, ja, det är ju det man lyssnar på samtalet och har till polisen, så får man ju den uppfattningen. Då borde vi nog lyssna igen, för jag säger inte att jag sitter med hon. Nej, det säger bara, du ju inte. Nej. Men du lyssnar ju på ett samtal. Och då säger ju att hon ljuger för att hon var ju med mig. Ja, när hon pratar med Emma. Jag lyssnade på ett samtal, jag säger att Tova ljuger för att hon var ju hos mig. Ja. Så då kan inte hon ha varit ute och åkt med bil med några killar. Hä? Men grejen var ju att den här skjutsen då som hämtade oss med Odin var ju fler folk i den bilen. Har jag ju förstått sen. För hon hoppade ju även in i baksätet som sagt. Mm. Så att antagligen så åkte ju de till stan istället för att, som hon sa till mig, till Näsviken direkt. Ja. Ja. Så att du menar då att det är så man ska tolka dina uppgifter på det där? Hade du någon uppfattning, visste du att Tova hade bestämt med din, ja, vi kallar hans styrbror då, Kalle. Mm, vad tänkte du då? Kände du till att hon hade sagt att hon skulle skjutsa Kalle till Stockholm? Nej, det kände jag inte till, men jag visste att de brukar träffas och röka och sånt där. Jaha, ja. Men just att hon den här morgonen skulle göra det då? Nej, det kände jag inte till. Det visste du inte en aning om? Nej. Hon får ju ett antal sms från Kalle här på natten. Mm. Ja, och då frågar han dig då, känner du till att hon har fått det?
Nej, eller ja, av förundersökningen, men inte tidigare så att säga. Nej. Men jag menar, jag frågade så här, visste du att Kalle försöker nå henne på natten? Nej, absolut inte. Det är som sagt när jag läste det här som jag har... Ja. Så det här är helt nya saker, du har aldrig känt till det här. Du visste inte att hon skulle skjutsa Kalle, du visste inte att han sökte henne på natten heller då. Nej. Vi stannar till där. Vi ska ta 10 minuters paus. Mm. Det tror jag. Varsågod. Jag håller mig kvar här vid det här, vad som hände på natten. Här är vi ju en så kallad teleanalys. Här ser vi ju då 3789. Av den här teleanalysen så visar har ju du då Jimmy och Fredrik en antal, en konversation. Klockan 01.16 så talar ju Toba med Emma. Det kan man ju se här. Ja. Du ser det på den här sidan. Ja. Jag har inte uppslagen, men ja. Nej, men du kan ju titta där. Mm. Och då frågar jag dig så här då. Du menar att när Tova pratar med Emma vid denna tidpunkt så är alltså inte hon på Fränö då? Det vet jag inte. Jag har ingen minnesbild av det som sagt. Det där är ju lite för att vad du själv sa alldeles nyss är ju det att om man går tillbaka bara så att säga vad du tidigare nämnde så fick jag den uppfattningen att när du börjar smsa, jag kallar det för det. Då har hon åkt. Jaha, men det måste ju, men du samtidigt säger att du inte minns. Men eftersom jag har, vad heter det, minnesluckor under kvällen. Aha. Och vid den där tidpunkten du nämner har jag ingen aning om vad jag vet inte ens. Som sagt, jag dålig koll, jag har ingen tidsuppfattning den där aktuella helgen, så att det är svårt för mig att säga. Jag kan inte svära på någonting. Jag säger bara att vad jag vet så då var hon inte där. Det här med minnesluckor, du har ju berättat ganska detaljerat när du fick när börjar dina minnesluckor uppkomma då? Uppkomma? Ja, de kommer, har du lite haft dem hela tiden? Nej, men alltså, som jag berättade, just från kvällen tänker jag. Det jag återberättade, det var ju ändå liksom jag berättade det jag kommer ihåg. Sen är det grejer säkert mellan allt jag har berättat i min egen berättelse som jag har glömt bort det då, om man ska säga. Men om jag säger så här åt dig då, Bille. Dina minnesluckor beror de på att du är påverkad och har druckit alkohol och tagit sanord? Ja, det skulle jag påstå i alla fall. Ja, för jag menar minnesluckor kan man få om det händer för vad som hände för 10 år. Förstår du vad jag menar? Ja. Blir du kraftigt påverkad här på natten då? Ja, jag skulle säga det med tanke på att jag spyr redan någon gång. Om jag säger så här då, din påverkan gör den då att ditt minne börjar försvinna eller avta, försämras under natten? Alltså det vet jag inte hur det var då, men när jag liksom började kvickt, alltså det tog kanske på tisdag när jag kände mig riktigt nykter då, man ska säga. Men när jag ber dig så att säga, när vi pratar nu om den här natten. Mm. Då ställer jag ju ett antal frågor här om när du pratar med den, när du smsar. Betyder det då att du egentligen har en hel del minnesluckor från det här då? Ja, men det har jag sagt i förhör tidigare också. Ja, men alltså... Det är hela helgen skulle jag vilja säga. Jaha, och om jag säger så här då. Tova kommer ju dit, ni sitter ju där och går tillbaka. Ja. När börjar minnet att svikta då? Som sagt, jag har ju haft minnesluckor innan där också och efter, förstår du vad jag menar? Jag säga, nej, det gör jag inte. Jag förstår inte vad du menar. För du berättar ju här om vad du gör på lördagen under dagen och Hedman kommer dit och rena med andra. Det har du väl inga minnesluckor? Nej, men det mest märkvärda skulle anta jag att det är väl där jag kommer ihåg. Det att vi åkte dit och fixade hans bil, vi fixade med båten, vi åkte in till stan och köpte där. Men liksom när vi fixar båten under den tiden, då kanske vi kanske har gått in och käkat någonting. Nej, men nu pratar jag om lördagskvällen, när Toba är där hos dig. Ja. Det är det jag pratar om nu. Ja. Från att du hämtar Tova i Forsa tills att du befinner dig på Fränö. När börjar dina minnesluckor så att säga uppkomma då? Ja, där uppkommer de inte alls tills vi befinner oss på Fränö mellan vi hämtar dem. Däremellan har inga luckor. Då vet jag att vi åkte och hämtade hon och sen åkte vi tillbaka till Fränö. Men du menar, ja, men det förstår jag. Innan hon lämnar menar du alltså? Om jag säger så här åt dig nu då. När ni väl är på Fränö, Tova är där, Hedman har åkt. Ja. Uppstår det minnesluckor därefter då? Alltså som sagt, som jag inte kommer ihåg så är det svårt att säga, men... Min uppfattning är i alla fall att efter att jag min första, hur man nu ska kalla det, som jag tror är min första minneslucka då, angående efter att Tova har kommit dit eller vad man ska säga. Det skulle i så fall vara vid någon tid, kan jag inte säga, men alltså efter att Ludde har kommit i så fall alltså. Men,
Om vi säger nu så här. Jag kan inte säga, det är ju omöjligt. Nej, men, alltså. Ja, nej, men jag förstår väl att inte du. Det finns väl ingen här, inte någon här som vet vad man klockslag från en lördag natt. Nej. Men vad jag frågar är, från att Tova kommer dit och ni börjar vara tillsammans, har du minneslöckor från det att Tova har börjat kommit till dig? Ja, det hade jag redan innan som sagt. Så att jag... Vadå redan innan? Ja, som sagt, det hade jag redan innan hon kom. Alltså... Jaha, du menar att du kommer redan innan Tova kommit så har du minneslöckor? Hela helgen är lite suddig för mig som sagt. Först på tisdag känner jag mig riktigt kry. Jaha, som jag har sagt. Men det betyder att det finns i den här händelsen då när jag sitter och nöter och tjatar om lördagnatten. Då har du minneslöckor därifrån då? Antagligen på något ställe. Ja, var det något speciellt du syftar på eller vad Nej. Tänkte du liksom? Ja, men jag frågar dig om dina minnesluckor, ja. Utan att jag syftar på någonting särskilt. Ja. Ja, nu pratar jag bara om dina eventuella minnesluckor. Mm. Och då syftar jag inte på någon, utan finns, har du minnesluckor, har du väl, oavsett vad jag syftar på. Ja, men det har jag sagt hela tiden under, i alla förhör jag haft, tror jag. Ja, men då har väl inte jag riktigt förstått, för jag förstår inte hur du menar. Det där som är lite krångligt för dig. Nej. Då frågar så att jag förstår. Från lördag natt, du har minneslucken från hela helgen, men du har även minneslucken från natten här då Tova har varit hos dig. Och den innefattar ju helgen så antagligen. Ja, är det så svaret då? För nu, ja, men nu pratar jag mycket om natten medan Tova är där. Så mitt svar är ju ja då. Du har du minneslucken. Ja. Någon i alla fall. Före då, innan vi tog paus, ja. Så frågade ju jag dig... Innan vi kommer in på den Ludde, så säger du så här att Tova hade försvunnit redan innan, så att säga, när du skickar då första sms:et eller vad jag kallar det. Ja, men sen då, så när jag frågar dig nu, då får jag ju den uppfattningen att det är du ju inte så väldigt säker på. Att hon har stuckit, jag har sett hon gått ut. Titta, 3787. Ja. Men jag har sett hon åkt därifrån, så att det är jag ju säker på. Jaha, ja. Så du menar att då har Tova redan åkt då? Ja. Och om vi går tillbaka lite i den här analysen då. Om vi tar på sidan. Om vi nu ska vara exakt på sidan. Ja, det ska vi vara. Vi ska se vad det var för sida som försvann. Sidan 3785. Här har vi ju då. Kom inte till ön. Är här med Ludde. Skriver du 232709 till Jimmy. Det ser du. Det ser du, står mitt på sidan. Ja, det vet jag. Ja. Va? Ja, men det vet jag. Vad vet du för något? Ja, jag ser att det står där klart och tydligt. Ja, och då är min fråga till dig då. Enligt din uppfattning skulle inte Tova vara kvar där på ön då? När jag har skrivit. När du skriver detta sms till Jimmy. Är Tova på Frönö eller är hon inte där då? Då är hon inte där. Då är hon inte där. Nej. Men... Då frågar jag mig så här då. Enligt vad man såg i den senare delen av analysen så har ju Tova sagt att hon har varit på Frän och redan vet tiden på natten. Fast hon har ju sagt att hon har varit ute och åkt bil också. Ja, men sen har hon sagt att hon är tillbaka på Frän. Ja, först hon har ute och åkt bil, sen har hon sagt att hon är tillbaka. Men bortsett från det, så uppfattningen är ju att hon i samtal med Emma säger att hon redan vid ett tiden på natten är på Frän, enkelt uttryckt. Jag tror inte hon har sagt det. Jag tror att hon har sagt att jag är hos Billy, tror jag hon har sagt. I alla fall. Men bortsett nu då från det. Så din uppfattning är att redan den här tiden då, 23-27, så är inte Tova kvar där? Nej. Och kan du inte, alldeles nyss talade du om minnesluckor och då fick jag den uppfattningen på att du slirade. Men det här är du menar att du är säker på det? Ja, alltså som sagt, allt jag berättar, det innefattar ju ingen minneslucka, om vi säger så. Om vi håller oss till det då, fenomenet att Tova går därifrån. Ja. Du berättar ju här då att ni sitter i köket och hon så att säga har ordnat någon skjuts. Ja, antagligen. Ja, du vet inte hur det är med det. Antingen så hade hon redan fixat skjutsen tidigare och sen kom den just då. Eller så fixade hon skjuts i det aktuella tillfället, jag vet inte som sagt, men... Ja, om vi hoppar tillbaka när du pratar med Annika så säger du att Tova skulle ha åkt 9:30 och att hon skulle ha åkt med någon som heter Jakob. Men 9:30, hur bra? Som sagt, jag har ju ingen koll på tiden så att det var väl... Ja, men hörde du inte vad Annika sa förra veckan? Ja, att jag hade sagt att jag hade åkt med någon Jakob. Inte att du, men att Tova åkt med. Ja. Ja. Och att klockan hon skulle ha åkt redan 9:30 från dig. Ja, men det där hade ju Emma förklarat också i förhör. Hon förklarade ju det där. Jo, men nu förstår jag inte. När Annika kommer in och du står i morgonrocken på Villagatan.
Då frågar ju de vad Tova. Ja, hon har varit hos mig, men hon har åkt 9:30 skulle du ha sagt, enligt Annika. Jag vet inte om jag som sagt, jag har ingen minne av att jag sagt det, men har jag sagt det så hade jag fortfarande ingen koll på tiden. Det var väl en uppskattning i så fall. Jaha, men ska jag tolka det som att du egentligen inte har någon tid, du har någon tidsuppfattning då? Jag har ingen tidsuppfattning när hon har lämnat gården eller? Nej. Utan det bara drog du till mig då. 9:30 menar du? Ja. Jag vet inte, Annika kanske frågar mig specifikt vilken tid var det. Jag kommer inte ihåg vad det var, alltså vad vi samtalade mer specifikt om, det har jag ju redan sagt. Men om jag har sagt en tid, då har det förmodligen varit en ren och skär gissning, va? Jaha, ja. Så det var inte någon angelägen, utan du bara sa någonting då? Antagligen, jag kommer inte ihåg det, men om hon säger att jag har sagt det, så då har jag säkert sagt ja, det. Säkert sagt. Ja. Och det kan bero på att du själv inte har den minsta uppfattning om tid då. Ja, förmodligen så är det därför. Förmodligen är det. Ja, annars hade 9:30, då var ju... Hon var inte ens, hade ju inte ens köpt det. Det var ju hon på rätt pris, inte jag säger. Så att jag menar, det är ju... Ja. Det här med Jakob. Ren och skär gissning antagligen. Hon säger ju också att du ska ha nämnt ordet namnet Jakob. Ja. Vad är väl det då? Ja, men det, som sagt, det sa jag bara att Emma förklarar. Vi kanske kommer dit, jag vet inte om du ska ta upp det. Men ja, hur det kommer helst. Jag säkert nu. Ja. Men i alla fall så förklarade Emma det. Jag förklarade väl det likadant, att det var väl... Jakob, jag vet inte, vad hette han? Då vet du det, och då sa jag, jag är väl inte säker, men Jakob eller... Jag vet inte, jag sa massa förslag. Jakob, Kalle, det var väl det som kom upp helt enkelt. Och varför det kom upp, det kan jag inte riktigt svara på, men jag... Kalle? Kalle, Jakob, Karim och massa andra namn, eller vad jag nu sa för någonting. Men var liksom kommer de namnen ifrån då? Det vet jag, det var de som kom upp när frågan ställdes helt enkelt. Hon frågade vem hon skulle ha åkt med, och då liksom... Ungefär så kommer upp en massa namn hos dig då. Ja, namn som jag hade för mig att... Ja, men hon hade nämnt i alla fall. Ja, ja. Men det förstår inte jag. Vad fick du de namnen ifrån? Nej, men som sagt, jag frågade ju Tova när hon skulle åka, vem hon skulle åka med. Och då sa hon ju, det har jag sagt tidigare för också, då nämnde hon ju... Ja, hon mumlade någonting. Hon ville, som jag sa, hon ville liksom inte riktigt berätta. Mm. Eller säga. Och då... Jag frågade inget mer, utan då jag fick för mig, och det är väl där jag bygger upp på det här namngissningarna jag säger då. Ja, men hon sa aldrig någon namn då? Det vet jag inte, men hon mumlar någonting i alla fall. Hon mumlar? Det betyder väl att du aldrig fått klart, för det låter väl som att hon sa aldrig vem hon skulle åka med. Nej, typ så. Jag fick aldrig klart för mig vem hon skulle åka med helt enkelt. Och hur kommer det då säga att du kan säga olika namn då? Varför säger du inte att hon skulle åka med någon, men hon sa inte med vem? Ja, jag frågade ju som sagt vem hon skulle åka med. Någonting mumlade, men hon sa ju inte nej heller, förstår du? Jag menar, så att när jag får frågan vem hon åkte med, då är min... Hon sa väl ingenting om vem hon skulle åka med? Ja, jag frågade hon, och då någonting mumlade hon i alla fall. Och det var ju inte liksom att det får du inte veta. Så sa hon ju inte, utan något annat var det. Hon velade ju inte riktigt svara på frågan helt enkelt. Så... Var får du liksom Jakob ifrån då? Ja, det som sagt, det vet jag inte. Det är det som kom upp i mitt huvud när jag fick frågan ställd, som sagt. Aha. Och det förklarade jag Emma sen, att det berättade för mig. Han bara sa det för att det var det som kom upp i hans huvud. Där Emma beskriver själv också. Ja. Men jag försöker förstå varför du säger en sak, ja. Det var närmast därför jag frågade dig om det. Ja, ja. Aha. Men du menar att det var så var fallet. Du berättar ju att hon åker iväg då. Men jag måste bara säga en sak, att jag har sagt så här, ja, han hette Jakob. Det skulle jag inte tro att sagt. Förmodligen har jag sagt att jag har Jakob eller Karim eller något. Jag har förmodligen gett förslag på ett antal namn. Jag har förmodligen inte bara sagt ett namn och så var det, utan jag har förmodligen sagt det kan ha varit. Mm-hmm. Ja. Och alla förslag på namn du lämnar, var får du dem ifrån då? Ja, det har jag ingen aning om sagt. Det är det som kommer upp när jag... Antagligen för det hon mumlade eller någonting. Jag vet inte riktigt vad jag bygger upp det på, så att säga. Ja, jag förstår ingenting vad du bygger upp det på. Jag förstår faktiskt inte. Det låter ju som att du bara hugger till med någon namn för att du ska svara på någonting. Ja. Vad grundar du annars på då? Nej, jag vet, men som sagt, det är de namnen jag sa alldeles i början. Jag kommer inte ihåg samtalet med Tovas föräldrar. Jag kommer ihåg att jag pratade med dem, men vad vi sa, det kommer inte jag ihåg. Nej. Så vad jag grundade det på när jag sa det från första början, det kommer inte jag ihåg. Eller? Kan inte vara så enkelt att du bara ljuger då? Nej, varför skulle jag göra det? Ja, det finns väl många skäl, men de ska jag inte dra för det. Nej. Men man skulle ju kunna tänka sig det. Du säger att Tova då, du säger ju att hon går iväg, hon raglar iväg, hon vinglar iväg till vägen, säger du. Det låter som att hon är rejält berusad. Men vinglar, alltså som sagt. Men det var ditt ord, så att det var ingen annan. Hon var väldigt full, och jag sa så här, hon var väl inte sån ramla, men lite på vinglet var väl så här. Så att, jaha. Det beror väl på hur man tolkar det, som sagt. Men, ja, men om man tolkar så här då, och gick, det låter ju som att när hon skulle gå till vägen så gick hon ganska ostadigt.
Alltså, som sagt, det beror på vad man frågar, men... Ja, jag frågar dig, ja. Inte spikrakt, eller? Så kan jag säga. Ja, det betyder... Då tolkar jag väl som att då vinglar man, eller? Ja. Raglar. Och det gjorde Tova. Du har ju också sagt någonting om att den där skjutsen som skulle hämta henne och fick ju inte komma in på gården. Nej. Nej. Och varför fick den inte det, då? Det har jag väl varit ganska tydlig med, men det är ju för att... Ja, men ta om det då. Ja, jag vill inte ha in någon som inte jag känner på gården, helt enkelt. Vi har så mycket grejer där, så att... Ja, och hur skulle den där skjutsen få reda på att han inte fick åka in på gården hos dig då? Ja, jag sa det till honom. Jag sa liksom vem den är, så ingen kommer in på den här gården. Men det som sagt, det har hon nog vetat sedan tidigare, att jag släpper inte in vem som helst. Och vem sa du till just vid detta tillfälle då? Jag sa ju det till Tova. Sen om hon förmedlade vidare eller inte, det vet jag inte. Nej, men måste ju tydligen ha gjort det, för det kom ju inte in någon på gården. Eller så gick hon ut i vägen innan skjutsen kom och han svängde in på gården, det vet vi inte. Du säger ju att Tova går och ställer sig på vägen. Det är ju ganska långt. Vi har ju till och med varit där och sett nu då. Långt, snarare tvärtom, ganska nära skulle jag påstå. Ja, vi får kalla det vad vi vill, för alla har ju sett hur det ser ut hos dig. Ja, ja. Och sen om du tycker det är nära och jag tycker det är långt, så får väl någon annan avgöra. Ta 30 sekunder och gå dit ungefär. Crimecrime.se. Ja. Men nu var ju hon lite vinglig dessutom. Ja, men 40 då kanske. Ja. Och då har du ju sagt där att när hon då åker... Hon kliver in. Från början sa du att hon kom i mörkgrön bil. Och det var en Passat eller Audi. Ja, det var som sagt rena gissningar. Sagt. Det var där jag inbillade mig där, i alla fall. Jaha. Nu är jag tillbaka. Vad grundar den inbildningen sig då? Nej, som sagt, det är där jag för mig att jag såg, helt enkelt. Ja, du har ju varit så påverkad att ditt minne är ju väldigt sviktande från den här kvällen. Precis. Ja, och då undrar man ju, min uppfattning är väl knappast att du kan inte ha sett någonting av det där. Ja, det är ju ganska knepigt, för att ni har ju varit där och tittat själv och då såg ni. Så att, Jo, men man ser väl naturligtvis, om det kommer en bil så ser man ju att det lyser från en bil. Ja. Det förstår väl jag. Ja. Ja, du ser två billyser möjligtvis fram och bak på en bil. Du ser när den hoppar in, eller hur? Ja, om jag frågar dig så här då, menar du att när du Tova kom fram till vägen så kunde du se henne då? När bilen lyste med lyserna, så ja. Jaha, då lyser hon, bilen lyser upp Tova då? Ja, det är väl, ja, självklart, jag antar väl att det är hon, det står en person ute vid vägen. Ja, men det förstår väl jag, men det är så du menar. Men just det här, du har lämnat uppgifterna om att du kunde till och med ange nästan modell, alltså färg och modell. Alltså alldeles i början då har jag sagt att det är nästan omöjligt att säga vad det är för bil eller märke, men jag skulle gissa på en Passat eller Audi. Så har jag sagt i de första förhören. Sen har jag blivit så pressad på det där, så att jag har sagt vad jag har trott, helt enkelt. Men de första förhörerna kanske inte var lika pressad då. Då sa du i alla fall att det var en Audi eller då en Passat. Kunde vara en Audi eller... Ja, klart att det kunde vara. Kunde vara en Rolls Royce. Ja, absolut. Men det sa så att det har ju kunnat vara vad som helst som kommer att hämta henne. Det, precis. Och det kan vi ta hela vagnsparken i väg. De frågade mig, så att då jag vill... Det kommer ganska många frågor nu där åklagarna som vet saker som inte tingsrätten vet vad Billy har sagt i polisförhör. Det är bättre att ställa frågan till honom. Så att vi hör frågan och svaret, och sen så får vi eventuellt, om det blir aktuellt, titta på vad han har sagt tidigare. I och för sig är det ju saker Billy bekräftar. Jo, absolut. Så att, men, det är därför tänkte jag. Jo, jag förstår. Men jag är inte så förtjust i sättet att förutsätta en massa kunskap som vi inte har. Jag förstår. Nej, men om vi går tillbaka. Tova, så att säga, lämnar gården då. Ja. Mm. Och så sen säger du att när hon har gått då, så kommer Ludde. Ja. Mm. Hur lång tid dröjer det innan Ludde kommer då? Ja, jag har ju ingen tidsuppfattning, så att jag har ju inte den blekaste. Nej, om jag säger så här då, det förstår jag, det har du ju sagt. Ett kort slummer skulle jag säga, vid köksbordet kanske. Ja, en kort slummer. Ja. Ja, men om jag skulle fråga dig så här, har du någon uppfattning, dröjde det en timme innan han kom? Nej, det tror jag inte. Det tror du inte? Det kändes, av min minnesbild så känns det som att det var ganska i närtid på något vis i alla fall. Jaha, ja. Det var inte, men det var i alla fall en viss tid emellan att Tova lämnar och Ludde kommer. Ja, men att det var, som sagt, hur mycket kan jag inte säga, men... Det kändes inte, som min minnesbild så kändes inte som att det var länge liksom som jag slumrade till, så att säga. Men du kan, om jag säger så här då, det är en viss tid emellan, Tova går, det dröjer ett tag och så sen kommer Ludde, oklart hur lång tid det var. Det kan vara från 5 minuter till 15 minuter om vi säger någonting så. Däremellan. Ja. Ja. Och den är Ludde nu då. Vi var ju inne på det tidigare. Ja. Ni skulle prata om droghandel, sa du.
Det är där vi brukar prata om i alla fall. Ja. Han, som sagt, han nämner ju inte vad vi ska snacka om när han skriver, utan då säger han att vi ska ses. Och då, om det passar så då passar det, och passar inte så passar det inte helt enkelt. Visste du inte vad han ville prata med dig om den här gången? Nej, det visste jag inte precis. Du visste, utan du visste bara att han skulle vilja komma då? Ja, som sagt, av det jag kommer ihåg så, han, så snackade vi bara kallprat. Av det jag kommer ihåg. Sen kanske vi snackade om mera viktiga grejer som jag inte har lagt på minnet. Men jag kommer inte ihåg att vi snackade om något speciellt liksom. Men han kommer alltså in, han kommer in och sätter sig i köket hos dig då? Ja. Jag vaknade eller kvicknade till när han öppnade köksdörren helt enkelt. Jaha. Ja. Hade du somnat till en stund då? Jag tror det, eller slumra, ja, jag vet inte, får säga vad du vill, eller dvalläge eller någonting. Jag var så pass full redan då så att ja. Jaha, så du är ganska påverkad då? Ja. Ja, men du har ett minne av att han står innanför dörren då? Ja, han kommer in och stänger dörren och sätter sig vid köksbordet med mig helt enkelt. Ja, det gör han det. Ja. Och då vaknar du till då? Mm. Och du har lite, du kan inte exakt, vet du hur Lödde tar sig dit då? Nej, det vet jag inte. Jag frågar faktiskt inte heller. Eller? Det vet jag inte. Du har ju berättat vid något tillfälle att han antingen brukar han åka moped eller så blir han skjutsad. Ja. Är det så han tar sig? Ja, och dit ut om det är sent på natten, då skulle jag ju tro att han fick skjuts säkert avsläppt ute vid vägen och så gick han väl in säkert. Ja. Det jag tror det. Men det är ingenting du har någon uppfattning om? Nej, men det skulle jag tro det. Men han har ingen egen bil eller eget körkort i alla fall då? Inget eget körkort, men egen bil kanske. Egen bil? Det vet jag inte. Du nämnde ju att han eventuellt ibland kom på moped. Mm. Det låter ju som att han inte är särskilt gammal då. Ja, där kan man ju misstolka det lätt som sagt. Som ja, det är ju det jag gör. Så då har du ju chans att korrigera. Ja, men jag tänker inte nämna någon specifik ålder eller någonting på hans år liksom. Men inte mopedålder, det kan jag ju tala om. Nej, så att om jag när jag säger moped så betyder det inte att han automatiskt är under 18 och inte har körkort. Nej, det är väl mest att han inte har körkort och då brukar han väl låna någon moppe eller sånt där. Den är 1000-kronorsfrågan. Vem är Lödde nu då? Ja, men det, som sagt, det vill jag inte svara på. Och jag har mina skäl. Ja, den där frågan har ju naturligtvis du fått ett halvår från polisen. Ja, blir väldigt. Och nu får du den ju naturligtvis också idag av mig då. Mm. Ja, självklart ställer man ju sig frågan. Vem var denne Lödde som var hem till dig? Mm. Och du svarar, nej, det vill du inte svara på. Nej. Och då frågar jag mig, varför svarar inte du på det? Mm. Va? Ja. Ja, varför berättar du inte det? Ja, jag vågar inte. Och vad skulle hända dig då? Ja, dåliga saker, det kan jag ju tala om. Jaha. Ja. Som exempelvis vad då? Ja, jag är fruktig för livet om jag skulle blanda in handen och dylet. Jaha. Ja. Men egentligen, vad är det du fruktar då? Vad skulle det vara? Egentligen vad du har berättat om är att du har varit hemma en lördagnatt och så får du besöka Lödde som ska komma och prata. Mm. Ja. Och hur farligt är det att berätta vem den är då? Ja, jag får inte ens, han är så jäkla noga med att jag får inte ens ta hem Fredrik och Jimmy till gården. Nej, och då ska jag blanda in han i det här då. Det skulle inte funka liksom. Om vi säger så här, han har aldrig utfört något direkt hot med mig, men han har ju berättat lite historier om vad det brukar hända med folk som snackar lite för mycket och så vidare. Så att... Men om vi säger så här, Bille, tror ni inte att den Lödde, med hänsyn till det du sitter nu då, i den situation du är, ja, att han skulle ha förståelse för att du berättade vem han var? Absolut inte. Så han tycker hellre, ja, han får ta sitt straff, det kan till och med bli livstid, men han får absolut inte berätta om vem jag är. Du måste misstolka mig mycket då när jag snackar om moped, för nu du är helt ute och cyklar på vilken personlighet vi pratar om vi säger så. Ja, men förklara för mig vilken det är då. Ja, men det har jag ju sagt. Det är droger. Ja, han är farlig och han är ena med den. Det är en massa annat jävla skit helt enkelt. Jo, ja. Men jag menar, att komma och besöka dig en lördagnatt kan väl inte vara farligt att berätta om? För jag menar, hur märkvärdigt är det med det då? Ja, det beror ju på vad man håller på med det som sagt. Jo, men jag menar att han har varit dit och eventuellt, för ni hinner ju inte prata något vettigt. Du säger ju det att han dricker en grogg och så sen, ja, i stort sett har ni ju inte pratat något vettigt sen. Nej, inte vad jag kommer ihåg. Nej. Nej, och då blir det ju ändå frågan, vad skulle det samtalet kunna ha varit för dramatiskt du och Lödde haft då? Dramatiskt. Ja, men liksom, vad finns det för hemligheter som liksom du inte har anledning att berätta om? Ja, det är droger som innefattar långa fängelsestraff, så då kanske han inte vill skriva om det på telefon. Och vad skulle han kunna, vad skulle liksom det bli? Jag förstår inte det där. Du förstår inte? Jo, jag förstår. Ja. Jaha, men du menar att det skulle vara farligt då? Vad du har sagt egentligen är ju det. Att på lördagskvällen efter att Tova har gått därifrån så kommer en Lödde. Mm. Och då sitter ni två i köket och du minns i stort sett inte vad ni har pratat om. Ja, han har klargjort ganska klart att han pratar man inte om. Och då vill nej, vågar inte jag blanda in han i en sån här grej helt enkelt. Men jag skulle ju tro att vilken Lödde det än bara månde så måste han ju liksom ha förståelse för att du säger om du berättar att han har varit hit.
Ja, men det, du får tro det som sagt. Ja, ja. Jag tycker att han du vidhåller har... det, och det har du gjort hela tiden. Att du på något sätt då... Du kommer inte att berätta vem denne Lute är. Nej. Mm-hmm. Och det är knepigt om det här är enda fallet som du är med om och liknande, så att säga. Att det finns... Vad sa du? Det är märkligt om det här skulle vara enda fallet du är med om och liknande, att det är personer som man inte vågar berätta om för att de är lite, nej, håller på med lite farliga saker, om man jo, säger så. Jo, det behöver inte tro att man känner till sånt. Det förstår jag. Men jag menar, i det här läget så kan det nog vara... Det finns ju egentligen inte annat för dig att berätta om att du har fått besök av en person på natten som var där en stund. Nej. Mm-hmm. Men det vill du inte då? Nej. Ja, hur länge, om jag har någon minne av hur länge han skulle ha varit där då? Nej, det har jag inte. För som sagt, efter det, då kommer ihåg att jag går och spyr. Sen går jag och sätter mig han i köket igen. Och sen hur länge jag sitter där i köket innan jag har en minneslucka antagligen. Eftersom att nästa gång jag vaknar upp, då ligger jag på toagolvet bredvid toan. Så att jag vet ju inte riktigt hur lång tid vi snackar om och vad klockan är. Det där med att du vaknar på toaletten, det har väl ingenting du har berättat om tidigare? Det sa jag tidigare när jag berättade min egna... Ja, jo, idag. Ja, idag. Men inte, jag tänkte, du har ju varit ett antal förhör. Jag har sagt i förhör att jag var på, att jag låg på toa och spydde i tidigare förhör också. Du har nämnt det. Ja. Okej, men i alla fall så händer det så då att helt plötsligt då så är Ludde borta och du vaknar då. Nej, som sagt, då när jag vaknade, eller när jag ligger inne på toan och bara vaknade för att spyr, då var jag fortfarande skitdåligt och allting bara snurrar liksom. Och då säger jag att då hör jag att det är folk utanför. Och jag får i alla fall känslan av att Ludde är kvar, och sen låter det som att det är fler där. Jag har ingen aning hur många vi snackar eller något sånt där. Det finns inte ens några fönster på toan eller någonting liksom. Jag reser mig inte ens upp mer än att jag lutar mig över toaletten och spyr. Ja, men när du väl har spytt klart då kommer du väl på fötter? Ja, då som sagt, då jag vet inte, slumrar jag till igen, och hur länge jag slumrar till det vet jag inte. Men då när jag vaknar nästa gång, då mår jag i alla fall lite bättre. Så då går jag upp. Och hur länge tid tar det innan du mår så pass bra att du kan resa på? Men det har ju inte den blekaste, ja, men det är fortfarande mörkt ute, så mycket kan jag säga. Ja. När du hör de där rösterna på gården, var du inte orolig att du borde gå ut och titta vad det är som pågår? Nej, jag fick väl känslan av att Ludde var kvar, jag vet inte, hans skjuts kanske var där. Det var ingenting som jag spekulerade över då, för jag bara mådde skit och somnade om helt enkelt. Om man tittar på, har du någon minne att du har pratat med Hedman på natten då? Nej, det har jag faktiskt inte. Har du någon minne att du har pratat med Jimmy på natten? Nej, jag har ingen minne av det som sagt. Men, nej. Men tydligen så är ju, det finns ju tydligen uppgifter. Man kan ju tydligen konstatera att vid tvåtiden gör du ju det. Mm. Ja. Om man tittar på dina chattar här, om vi tar nu då vidare här. Om vi säger nu då, om vi skulle kommentera det här sidan till exempel. Här är klockan 13:30. Och sidan är 37:90. Ja. Mm. Nu är klockan 13:30. Här håller du på och chattar med Fredrik och Jimmy. Ja. Ja. Kommer du ihåg att du chattade det här? Nej. Du har ingen minne av det här? Nej, jag skulle inte påstå att det är någonting man lägger på minnet heller när man smsar kanske. Nej. Och att du inte kommer ihåg just det här beror det på, det är den påverkan du har då? Ja, det skulle jag absolut påstå att det är. På grund av din kraftiga påverkan så gör att du inte kommer ihåg det här. Ja. Ja. Men om man tittar då, jag menar du är ju ganska, jag menar, du kan ju bara skriva ganska bra och det är ju inga missförstånd. Och det är nog större problem att skicka med meddelanden, med inte obegripligt. Det finns smarta telefoner idag som rättar sig själv. Så att det... Jo. Så att hur påverkar man henne så är det inga problem att skicka? Ja, det beror på till viss del, men tydligen så var jag så påverkad så att jag inte kommer ihåg. Men jag tror mycket att det har förmodligen med tabletter att göra, att jag har så mycket dåligt minne. Här svarar du till exempel 0131. Men kom inte, ni kan inte komma än i alla fall. Nej, inte än. Ni får chilla 30 minuter till, skriver du. Ja. 30 minuter till, vad grundar du den uppfattningen på då? Ja, det vet jag inte.
Jag vet inte som sagt vad jag gjorde den där klockslaget. Sen går vi vidare på nästa sida. Det är den. Hur länge typ då? 40 minuter minst står det 01:38. Jaha, det där är ju också lite märkligt. 40 minuter, det låter ju ungefär som jag är väldigt låter bestämt över vad som... Först 30, sen 40. Jag tycker bara det låter som att jag är onykter och svamlar. Så ser det ut i mina ögon. Men alltså, jaha, ja. Jag tycker det låter som att du är väldigt exakt, ja. Där du verkligen talar om, anger väldigt tydliga tidsangivelser när det är lämpligt att komma, helt enkelt. Ja, ja. Men du menar, du tolkar motsatsen då? Ja. Ja, så att du menar att så är fallet då? Mm. Ja. Utan... Och det här håller ju på, även om man går på nästa, om vi så att säga vandrar vidare här i den här telefonchatten, så kan vi ju se här. Kom inte än, absolut inte än, då är klockan 14:30. Och nu är vi på 37:94. Ja, 37:94. Ja. Okej, okay, de vill åka hem och så vidare. Om vi smyger till Hökens husvagn, då för Gring åker från stan här, och Höken är med döden leder, så kan vi smyga till hans husvagn. Ja, och du säger, kom inte än, absolut inte än. Mm. Då undrar man ju, vad är det som gör att de inte absolut inte än får komma till dig? Det skrev jag, vill jag påpeka, innan de skickade det där som du sa. Ja. Men du, vad du menar är ju att de får överhuvudtaget inte komma dit. Nej. Nej. Och då är frågan, nu är klockan 14:30. Ja. Ja, och då är ju frågan, vad är det som gör att de inte får komma dit då? Ja, det är ju för att Ludde är kvar då. Det är fortfarande Ludde som är kvar. Ja. Sedan ser vi ju här att du har ett samtal med Jimmy då. Mm. Kommer du ihåg någonting att du talade med honom? Nej, inte. Du ringer ju till Jimmy. Ja, men jag har ingen konkret minnesbild av något sånt liksom. Det har ingenting sånt? Nej. Jimmy säger att han uppfattade att du flåsade. Ja. Ja. Har du någon uppfattning vad han skulle kunna grunda en sån uppfattning? Kanske ut och röker och så blåser det. Det, ja, kanske blå, det är ganska öppet där, så man inte visar att det blåste då. Ja, och när man röker och det blåser då så går... Och så har vi den här stegräknaren som du har. 37:98. Ja. Om vi tittar där då. Bildet. Här kan man ju se dina, så att säga, ditt stegande här på natten. Ja. Ja. Mellan 2:30 och 3:30 så till rygga lägger du nästan 0,8 kilometer. Mm. Mm. Och tittar man då mellan 04:40 till 05:41 så är det ut och går, om man räknar om det, till 1,5 kilometer. Men däremellan då är det alltså helt still i 3 timmar? Ja, då ser du ju ej steg. Man kan ju säga det då, om vi tittar på den första mellan 2:30 och 3:30, det är enkelt uttryckt. Mm. Ja, då kan man ju säga det då, att det är egentligen bara 5 minuter du har, så att säga, inte rört på det. Ja, men sen är det en lång period. Ja, ja. Sen är det ju helt dött ett tag. Ja, kanske, ja, det, då jag, ser vi ju. Kanske då jag ligger på toa då, som sagt. Jag vet inte vilken, ja, tid det är. Och så sen börjar du helt plötsligt 4:40 och är väldigt aktiv och rör på det rejält. 1,5 kilometer om man räknar om. Ja. Och då undrar man ju bara, vad hände, vad var du ute och gjorde då? Jag tycker det är väldigt knepigt. För min uppfattning, då satt jag vid datorn och sen gick jag om i sängen och så. Jaha, ja. Men du vet, då kan man inte, det kan inte vara förenligt med att stegräknaren räknar upp 1,5 kilometer inte. Nej, men det har jag ju ingen svar på, som jag sagt tidigare. Jo, det kan du väl ha. Du vill inte berätta vad du gjorde? Nej, jag som sagt, jag satt vid datorn och gick jag om i sängen. Och varför den visar så, det vet jag ju inte. Nej, nej, nej. Men det kan väl vara så enkelt. Svaret är väl att du inte alls satt vid någon dator. Utan du var ute och gick och stökade på det helt enkelt. Från ditt perspektiv kanske det ser ut så, men det, som sagt, jag vet vad jag gjorde. Och då... Du vet vad du gjorde. Ja. Och sen får stegräknaren säga vad han vill då. Är det det du menar? Ja. Ja, men det kan man ju säga. Ja, men jag har som sagt ingen, jag vet inte vad jag ska säga om den, men jag säger vad jag gjorde i alla fall. Ja. Och här finns det ju någon bild som visar då ungefär hur du har smsat i relation till din stegräknare. 99. Ja. Men, och det har vi ju liksom delvis varit inne på. Ja. Sen gjorde man ju det för att jämföra då. Man kan ju säga att den här natten var ju osedvanlig, för annars så brukar du ju sova alltså långt fram på dagen, enkelt uttryckt. Så det här beteendet den här natten avvek ju ganska tydligt från hur du brukar bete dig annars då. Eller hur du brukar göra annars, om man säger. Ja. Modligen var det festad och sen var jag uppe sent antagligen. Ja. Jo, men man kan ju undra varför du är uppe så liksom i olika intervaller hela natten här. Men som sagt, jag
vet att jag inte var upp på det där, där det visar efter 04:40, utan jag menar innan där att jag är igång, det är fullt möjligt som sagt. Ja, men, ja. Ja. För egentligen, om jag förstår det rätt, Bille, så varför stegräknaren visar det han gör, det kan inte du svara på. Nej, det kan jag faktiskt inte. Nej, men den är i alla fall inte förenlig med vad du själv säger att du har gjort. Jag har ingen aning som sagt hur det där funkar, men det som du säger, det ser ut som att den har rört sig. Ja. Du säger att du cyklar på morgon klockan 8. Ja, runt 8. Ja, ja. Det kan vi väl hänga. Men då tar du cykeln och cyklar till Iggesund. Ja. Uppfattningen är väl att det är överhuvudtaget väldigt ovanligt att ut och cykla. Och framförallt kanske just den här tiden på morgon. Jag hade ju nyss gjort ordning cykeln. Jaha. Ja. Och vad föranledde det då? Att du blev sugen och testade? Ja, Jimmy hade tagit dit sin cykel bara någon vecka innan, och då i samband så gjorde jag också ordningen cykel. För tidigare har vi gått till Iggesund. Ja. Så du menar att ni får och gick mellan Iggesund och Fränö lite av och till då? Ja, vi har gått åtminstone 2 gånger har vi gått. Ja. På senaste så att säga. Och anledningen att ni har gjort det då? Ja, vi har inte haft någon skjuts och vill gå ut till Iggesund och exempelvis duscha. Mm-hmm. Ja. Så att egentligen att du ser ut och cyklar 8 på morgonen, det är ingenting man ska göra någon affär av? Nej, jag tycker inte det. Du tycker inte det? Nej. Nej. Och att du just plötsligt skulle väg och bada då? Vad var det som gjorde det? Alltså, som sagt, jag velade ifrån gården för jag tycker inte om att vara där själv. Nej, men det var ju på morgonsidan. Du kunde väl tänka sig att Jimmy började dyka upp. Han fick ju inte komma dit den här natten. Ja, men jag hade ju som sagt... Jag hade ju ringt några samtal på morgonen och jag hade inte fått något svar till det. Så cyklade jag då. Om du vill ha sällskap så har du gjort allt för att inte få den här natten. Ja, på natten. Ja, men ja var det vill du ju absolut. Ingen fick ju komma och vara med det just. Nej, men nu var det andra bullar som sagt. Jaha. Ja. Nu var det ju liksom så att Ludde hade stöcker då, så då ville du kanske ha lite sällskap. Ja, jag brukar aldrig vara själv där i princip. Nej. Så då var sällskapsbehovet i och med att Ludde försvann. Ja. Ja. Sedan då har du ju berättat att du åker till Villagatan. Mm. Och då badar du ju. Det var mycket därför jag stack iväg, som sagt. För det skulle jag åka dit och tvätta mig helt enkelt. Ja. Ja. Det var inte så att du frös. Frös? Ja, frys. Man kan ju frysa. Ja, jo, det kan man göra. Men nej, det... Det var, hade inte med det. Nej, jag ville tvätta mig som alla människor brukar göra. Ibland, ja. Kommer du ihåg vilka du träffade på Villagatan? Ja... Och det jag kommer ihåg så träffade jag min pappa, min låtsas mamma och Tovas föräldrar. Mm. Men inte om du träffar Kalle då? Jag har ingen minnesbild av det i alla fall. Ja, men tydligen, det framgår, han säger ju att han pratade med dig då. Jo, jag har sett dig där. Var inne, ja, men jag har inget minnesbild av att jag har träffat honom på den aktuella söndagen. Men det låter ju nästan konstigt att du inte skulle minnas honom då. Om du nu har träffat honom, menar det är det jag säger. Nej, men jag har väl en minnesluckor där, som sagt. Jag kommer i alla fall inte ihåg att jag har träffat honom. Nej. Men de här minnesluckorna du tidigare har berättat om, de kan väl inte sitta i, så att nu på morgon måste de väl ha avtagit? Ända till på tisdag så hade jag... Ja, hela söndagen var det minneslucka och hela måndagen då? Delvis, ja. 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 Vad skulle förklaringen till att den sitter i så länge? Sanorerna sitter i ganska länge efteråt. Så de kan sitta in i flera dagar? Då. Absolut. Ja, och men i vart fall då så är ni ju tillbaka runt på Fränö vid 12, mitt på dagen om jag förstår det hela rätt. Ja, du har ju berättat om det här turen och så vidare. Ja. Ja, ganska snart då så åker ni ju in till stan igen. Ja. Mm. Och är det just det här med båten då? Mm. Vad var det som gjorde att det vart så... Man tycker, de här grabbarna har ju varit på fest, och du har ju minnesluckor och rena med andra och kan väl inte ha haft det så roligt under natten och har ju kräks. Vad är det som sätter igång den här aktiviteten att båten ska lagas då? Vi skruvar i princip varje dag, och med tanke på att vi hade börjat riva bilen dagen innan och var tvungen att stått ute. Aha. Tänkte vi, som jag sa i min egen vete också, att vi tänkte, ja, vad ska vi göra idag liksom? Ja, men vi fixar bilen och så bara, ja, vi kör in den, och så bara, nej, fan, båten står inne, vi är ju klart den först. Ja. Så att ni var liksom väldigt alert och pigga på att sätta igång och jobba då. Trots att, ja, men jag menar, du har ju själv, ni har ju liksom, de har ju varit på fest och du har ju också mått dåligt och spytt och minnesluckor av och till och så vidare. Ja, du får ju frågan själv, det var ingen som hade något bättre för, som vi säger så. Nej. Att bara sätta sig på ditt rum och lyssna på musik, det har jag tänkt vara lämpligt idag.
Ja, då hade de nog åkt därifrån, tänkte jag säga. Jaha, så du menar att du ville ha någonting att göra helt enkelt? Ja. Minns du hur det var när du var på Frasses då? Var någon som nämnde att du skulle ha somnat? Nej, som sagt, det hade svårt att komma ihåg vart det var vi åt. Så jag har lite minneslucka från vart vi käkade och sånt där. Men jag har ju fått klart för mig att det var på Frasses. Men, ja. Men det är också någonting som är väldigt diffus för dig då? Mm. Att redan där? Ja, jag vet att du var där och käkade, men jag har... Ja, men minnesluckorna finns där ändå. Ja. Ja. Och så sedan då så kommer ju en polis och pratar med dig då. Han var kommit in på Fränö igen, ja. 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 Och då så att säga, i det här läget då. Då, om vi nu håller oss till det. Vad är klockan då ungefär? Vi ska ta fram det här då. Jag ska väl läsa där. Då är klockan 4:30, så hörs du av polis sidan 23. Sidan 23? Båda tre, ja. Billy berättar att Tova var henne med honom på fest lördagen. Det var Tova, Billy, Jim och Fredrik som var där. De drack grogg mellan 23 och 24. Vänta. Och mellan... Vänta. Ja, förlåt. Ska jag åberopa någonting ur förhör, så vill jag ha en konkret fråga först, ja. Som man får ta ställning till sen. Det här är ju så att säga, Billy, i det första förhöret då som hålls med dig, så lämnar du ju direkt osanna uppgifter. Ja. Det stämmer. Yes. Ja. Och då säger ju du i relation till vad du har berättat om idag då. Förhöret på själva gården när vi pratar. Ja, just. Ja. Då stämmer det. Då står det. De drack grogg mellan klockan 23 20, eller drack grogg, och mellan 23 24 åkte Tova för att åka på fest i Näsviken. Hon var hos Billy i cirka 2 timmar. Fredrik och Jimmy åkte för att handla groggvirke. De var borta 15-20 minuter. Under den tiden hade hon hittat någon Facebookgrupp, Vem kör, som skulle skjutsa henne till festen i Näsviken. Hon nämnde någon utlänning, Kamir eller något liknande. Billy stod i fönster och tittade efter henne när hon gick cirka 100 meter ut i vägen. Hon väntade vid Ölsundsvägen cirka 10 minuter innan en bil kom och hämtade henne. Det var en mörkgrön Audi eller Passat. Billy såg att Tova hoppa in i bilen. Men jag förstår, det där har han har väl sagt att uppgifterna var felaktiga. Ja, och då frågar man sig, vad var anledningen att du lämnade de direkt oriktiga uppgifterna då? Om det här att ni hade groggat, om man hade stöcker och så vidare. Som sagt, när jag blev förhörd har jag sagt ganska tydligt att det är omöjligt att säga exakt vad det är för någonting. Men jag gissningsvis var en Audi eller Passat. Och jag gissade på någon mörk färg antagligen för att det var mörkt ute. Det är min uppskattning i efterhand. Jo, men just det här upplägget, du säger att ni hade ju varit 4 stycken som hade groggat. Bara Tova, och sen sticker grabbarna. Och när de kommer tillbaka så är de ju inte kvar där. Ja, men det förklarade ganska ingående i min egna berättelse varför. Ja, och det var, jag egentligen fattar inte varför du sa det. Det är för att du menade att du gillar inte polisen, eller att du... Nej, lite paranoid, eller väldigt paranoid skulle jag säga. Speciellt med tanke på att jag var drogpåverkad. Ja, ja. Då, men här var ju frågan om att Tova var borta nu då. Mm. Ja, och då kunde man väl tänka sig att det var angeläget, om du nu var intresserad att hon skulle hittas. Mm. Att medverka och berätta vad som verkligen hade hänt då. Ja, ja. Men det gör ju inte du, eller? Nej, ju på någon historia. Jag sa att hon har varit hos mig, att hon har åkt. Det enda jag ville ha, det var så att det visade sig att jag var den sista kända personen som var med honom, med tanke på att det var så alla hackade på mig. Liksom. Det var därför jag bad dem lämna falska alibi. Och det sa jag ju i min egna berättelse också. Aha. Så att egentligen då... Så att du menar liksom, du ville på något sätt hålla alla misstankar från att du skulle vara inblandad med henne då? Ja, på vad den skulle handla om, så kände jag bara att jag varit orolig och jag var väldigt paranoid, och det var nog mycket för att jag var drogpåverkad också, som sagt. Aha. Polisen ringer ju dig sen. Ja. Ja, och då är ni tydligen inne i köket då, vad jag förstår. För Hedman och Jimmy är ju då tydligen, ni är ju tillsammans och polisen ringer igen. Ja, då är vi nog i garaget skulle jag tro. Ja. Om de ringer nu, ja, skulle jag tro i alla fall. Men då har du ju så att säga även fått dem att säga samma sak då. Ja. Ja, och anledningen är det just den du tidigare angav det då? Ja. Att du var liksom, jaha. Så att även de då på något sätt, för att hålla dig fredad då, så skulle ljuga om det här då? Ja, de frågade inte ens varför. De bara, ja visst. För de vet väl, de
Ja, de kan väl relatera till att jag är paranoid eller vad man ska säga. Så de förstod väl mig eller vad man ska säga. De ifrågasatte mig inte alls helt enkelt. Och det hade de nog gjort om de hade funderat om vi säger så. Men jag fortfarande förstår ju inte jag vad liksom det handlar om dig här. Det handlar väl om Tova som är borta nu. Och inte om vad du... Alltså det var väl det som var problemet, att Tova var borta. Ingen visste vad hon var. Ja, ja. Ja, är det då, då kan man ju fråga sig hur lämpligt det är att sitta och ljuga om det då. Jag berättade att han hade varit hos mig och att de for. Jo, förstår men du ljög ju en hel del som kunde ha varit väsentligt första dagen man letar efter någon. Ja, men jag ansåg ju inte väsentligt, men jag visste att han hade lämnat, så jag ville bara liksom... Ja. Ja. Så du tyckte att du kunde avgöra då vad som polisen skulle behöva veta i det fallet? Jag var så korkad så jag tänkte så då, ja. Jaha. Ja. Det viktiga är att inte jag blir inblandad i det här än att man hittar en Tova helt enkelt. Det var korkat tänkt, men så antagligen så var det så jag tänkte. Och så tydligen tänkte du då hela söndagen? Då. Ja. Mm-hmm. Men, och liksom det var fokus var på dig och inte att du skulle bli inblandad. Ja, typ tydligen. Tydligen var det så. Ja. Mm. Crimecrime.se. Är det här ett bra ställe att om åklagaren tänker gå vidare? Ja, vi kan, om det är för lunch så är det lämpligt nu. Ja. Jag tror det. Ja, då gör vi så. Och då, ja.